Okej, då är vi samlade. Tack så mycket alla som är här. Vad kul det med sista föreläsningen av Peter Jansson om Lacans omedvetna. Som ni alla vet vid det här laget, Peter Jansson är psykoanalytiker, filosof och författare. Det är också så att vi vill tacka ABF som har den här fina lokalen. Psykoterapicentrum för Örebro för allt stöd i med arrangemanget. Och såklart Peter själv. Så en varm applåd för Peter Jansson. Gott, då kör vi här. Idag har vi väldigt mycket att tala om. Så att, om det har varit ett tungt tempo innan så blir det ändå värre idag. Nej, jag lovar, det ska inte det blir så farligt. Men vi har en hel del att tala om faktiskt. Det har vi. Låt mig rekapitulera lite. Vi har ju, det här är ju 5 föreläsningar. Temat är det omedvetna i den betydelse och mening som Lacan då gav det här begreppet. Och vi har idag nått fram till det sista tillfället, precis som Vincent sa. Vi har talat om det omedvetnas struktur. Det omedvetna då strukturerat som ett språk med allt vad det innebär. Vi har behandlat det dynamiskt omedvetna. Vi har talat om det omedvetnas begär och hur det då är relaterat till kategorierna då brist, drift, njutning, krav, ångest. Vi har också talat om det omedvetnas etiska status i termer av begärets etik. Förra gången, fjärde gången då, så talade vi om det omedvetnas formationer och hur det omedvetna då närvarar i olika former av psykopatologi och personlighetsstruktur. Idag så har vi lämnat teoribildningen och trädde in i kliniken. Vi ska in i praktiken. Vi ska tala om hur det omedvetna tar plats i psykoanalysens behandling. Och vi ska då tala om den traditionella psykoanalytiska neurosterapin eller den traditionella psykoanalysen. Men vi ska också lyfta fram en annan metod, den jagstrukturerande psykoterapimetoden, som då är riktad mot psykiatrisk problematik, mot psykos, personlighetsstörningar, narcissistisk problematik och även kriser. Det är olika behandlingar, både psykoanalytiska behandlingar, men det omedvetna tar olika former, alltså tar plats på ett helt på olika sätt i de här behandlingarna. Därför är det viktigt att förstå att när Lacan talar om det omedvetna så är det företrädesvis den klassiska psykoanalytiska behandlingen när det gäller neuroser. Jagstrukturerande psykoterapi, som jag ska säga mer om senare, är då riktad mot annan form av problematik. Och det betyder också att det omedvetna liksom har en annan funktion i den typen av arbete. Det ska vi tala om. Vi sätter igång. Man kan säga så här övergripande, i Lacans mening så utgör det omedvetna då den grundläggande och avgörande, det avgörande elementet i all psykoanalytisk psykodynamisk behandling i termer av att det alltid handlar om sanningen om det omedvetnas begär. Alltid det omedvetnas begär står i fokus. Och på det sättet så hör man att det omedvetna är närvarande i behandling. Och på vilket sätt trädde det omedvetna fram då? Jo, det är överföringen. Överföringen är för Lacan det som är den avgörande dimensionen i den psykoanalytiska kur. Utan överföring så kan man inte tala om någon psykoanalytisk kur i någon egentlig mening. Och det är överföringen som då patientens, analysandens omedvetna begär träder fram på något sätt. Den traditionella definitionen av överföringen som ni alla känner till kan man definiera på följande sätt. Patienten upprepar, överför känslor, fantasier, föreställningar knutna till företrädesvis föräldraaktiviteter, men även syskon, far- och morföräldrar. Alltså bilder, föreställningar, fantasier, känslor som är kopplat till dessa gestalter upprepas, överförs, projiceras i behandlingen mot terapeuten, psykologen, psykoanalytiken. Må hända vilken den är, så att säga. Det är den traditionella definitionen på överföring. Och jag tror att alla skulle vara överens om den definitionen som jag just nu gav. I liksom allmänna termer så brukar man definiera den på det sättet. Lacans sätt att tala om överföring, han skulle tala om detta att så som jag nu talar om överföring, det gäller den imaginära definitionen av överföring. Då är vi det imaginära och framförallt vi talar om innehållet överföring. Det vill säga de föreställningar, fantasier, tankar, känslor som då liksom riktar sig och överförs på terapeuten. Det är innehållet. Sen så har vi också en annan aspekt på överföring som Lacan då för fram. Och det är den reala överföringen.
Och den reala överföringen, den kan man erfara som terapeut i termer av, och det kan närmast vara kusligt, enigmatiskt, det är närmast på en kroppslig nivå. Jag tar Klein närmast och talar om den reala överföringen när hon talar om projektiv identifikation. Det vill säga, den är närmast liksom, alltså på en väldigt stark känslonivå. Det är en identifikation, man kan erfara den i kroppen och den kan visa sig exempelvis att patienten upplever den terapeutiska situationen som oerhört dramatisk, plågsam på olika sätt, vill ändra hur man sitter i rummet, vill ändra ramarna. Det är en real överföring vi talar om. Jag själv har fått det i kliniken att man har liksom upplevt själva liksom behandlingen som sådan som mycket, mycket svår, alltså, på en kroppslig nivå. Och det kan man också erfara då som terapeut, psykolog, att det blir på det sättet. Ja. Men då talar vi om en real överföring. Och den är liksom, jag skulle säga att det är en kuslig kraft. När man talar om parallellprocesser så talar man om en real överföring. Den har liksom enorm kraft i terapin. Och jag skulle säga att det här har man talat väldigt lite om. Och när det här kommer fram så kan man inte alltid liksom benämna det. Man kan inte sätta ord på det. Därför är det väldigt viktigt då att man har handledning så man kan tala om de processerna. För de här liksom undflyr många gånger ord, språk, tal på olika sätt. Och därför är det viktigt att man i efterhand kan förstå vad det som händer då i överföringsprocessen för att försöka komma åt de här reala dimensionerna. Det är det imaginära och det reala. Det Lacan fokuserar på när han talar om överföring, det är den symboliska överföringen. Och det är den vi ska tala om här idag. För det är där som det omedvetna träder fram egentligen. Den symboliska överföringen, det är strukturen för överföringssituationen. Och det är den som Lacan är upptagen av. Han ser de andra aspekterna imaginära, det vill säga han ser innehållet i överföringen, vi kan också tala om det reala, men han vill så att säga fokusera på den symboliska strukturen. Och han säger så här till att börja med, att överföringen är inte någonting som en patient eller en analysant har med sig in i terapirummet, utan överföringen i symbolisk mening, den är ett svar på behandling. Överföringen uppstår i det ögonblicket patienten vänder sig till någon annan och börjar tala. Det är den symboliska överföringen. Det är alltså en talad struktur. Det är en språklig struktur. Det är en symbolisk struktur. Det är den som är den symboliska överföringen. Så det handlar inte om att liksom, patienten har med sig någonting eller liksom ha någonting i sig. Det är den imaginära aspekten. Det är de föreställningar, känslor, fantasier som så att säga överförs och projiceras. Men det är imaginära innehållet. Överföringen i symbolisk mening, det är strukturen. Och finns inte den strukturen så blir det ingen överföring. Och som ni redan nu kan ana så är det ju så att det är många patienter, företrädesvis patienter då, som kanske har en mer psykiatrisk problematik som inte kan träda in en överföring på det sättet. De kan inte placera sig där. Och därför så blir det ingen symbolstruktur och då uppkommer ingen överföring på något sätt. Överföringen är, säger Lacan, förutsättningen för att analysandens, patientens ord ska få makt. Och får inte dessa ord makt, då har man ingen överföring. Det är liksom, det är så som Lacan definierar som överföring. Analysandens ord måste få makt. Och om vi då försöker förstå vad som menas med överföring, så rör det då själva samtalets struktur. Alltså själva liksom överföringen är liksom samtalet som konstitueras i behandling. Som ni vet så är ju psykoanalys det är en talkur, som redan Freud sa mycket, mycket tidigt. Det är en talad situation. Så den rör själva samtalets struktur. Så att den symboliska överföringen, det är de villkor som omgärdar behandling. Och när man då talar om de förutsättningar och villkor som gäller behandlingen så finns det mängder med faktorer som spelar in här. En mycket viktig faktor som flera av er liksom vet om, det är sekretessen. Det här samtalet kan inte uppkomma om det inte finns en konfidentialitet. Och om inte patienten vet att det som jag talar om här nu det är konfidentiellt, det lämnar inte detta rum. Liksom, då kommer man inte kunna tala fritt. Det vill säga, man ska kunna säga vad man har kommit på utan att ställa till svar, utan att utkrävas förklaringar. Utöver liksom associationer som uppkommer. Det ska alltså vara en osensurerat rum som man befinner sig i. Här samverkar också, som ni förstår, då, sekretessen med abstinensregeln. Det vill säga att allt får yppas. Och
Det är det som är grundfundamentet för överföringsstruktur. Om patienten känner på olika sätt att jag kan inte lita på den här situationen. Jag vet inte hur mycket som lämnar det här rummet. Ni vet exempelvis när man bedriver då barn- och ungdomsterapi så finns det en gräns för det. Det vill säga ingen annan får inkräkta i det fältet. Va? Man måste som exempelvis, även som ungdom, även om man inte är myndig, så måste man veta att man kan tala fritt. Och dessutom så är det också en situation, och det vet alla om som är i kliniken, vare sig man då är psykolog, terapeut eller psykoanalytiker, att det gäller att vara vaksam här, bara för att på olika sätt, om man uttrycker i handling sitt gillande, ogillande, som då inte kan motiveras som en intervention, så kommer patienten reagera på det omedelbart. Och här har ni mängder med frågor som intervenerar. Vi har ju olika motöverföringsreaktioner som påverkar överföringen. Vi har också en situation som ni vet att är man då legitimerad psykolog, terapeut, då måste man så att säga, då är det lag på att man måste exempelvis anmäla patienten om man anser att det är befogat. Det här inverkar ju i överföring på olika sätt. Det förstår ju bara att om en patient berättar i terapin att jag har slagit mitt barn, så måste man anmäla. Det är lag på det. Sedan var gränsen går, så det är inte alltid så lätt att avgöra, men ni förstår att det här är en väldigt svår problematik. Det är ett gränsfall. Dessutom så är det på det sättet att man kan inte heller i alla situationer, det finns en myt om det, att terapeuten så att säga ska vara som ett blankt papper, inte så ha några åsikter, inga attityder, inga föreställningar, inga ideal om vad patienten säger. Och det är blaha och blähä. Det måste man säga. Det finns ju på olika institut att som terapeut så har man inga åsikter. Man har inga attityder. Patienten får tala om vad han eller hon vill. Jag reagerar inte på det. Jag står över det. Lacan sa bara så dumt. Så alla kliniker reagerar på vad en patient säger. Och att liksom bara ha idén att man inte gör det, det är bara dumt. Det gör alla, och det är det man ska tala med handen. Vad Lacan kom fram till, vilket är en genial formulering, det handlar om att behandla överför. Och man behöver inte agera på den nödvändigtvis. Men man kan igenkänna sig själv att jag förstår inte varför jag blir så arg på den här patienten. Eller jag känner liksom, kanske liksom, mig väldigt ledsen när jag möter den här patienten. Förstår ni? Allt detta är ett uttryck för motöverföringsreaktion. Och det måste man behandla. För det kommer patienten känna av. Och det stör överföring. Det är bara som ett exempel. Sen så har vi också en situation där man också måste föra in en gräns i arbetet ibland. Det här är liksom en mycket känslig fråga i psykodynamisk terapi. Det är ju, som jag sa tidigare, att man inte ska ha några åsikter. Man får inte instifta något förbud i arbetet. Men det kan man omedelbart säga utifrån i varje fall Lacans teoribildning, att det är absolut nödvändigt ibland att införa en gräns i arbetet. I synnerhet exempelvis om man gör bedömning av att man möter en patient som kanske är på väg att göra en handling som man ser är väldigt allvarlig, kan få allvarliga konsekvenser. Är man tyst, vilket är väldigt nära att man kanske är, då kan det bli på det sättet att patienten gör den handlingen och kommer tillbaka. Du borde ju förstå vem jag är. Varför sa du ingenting? Och då är arbetet över. Då är det förstört. Man ska tänka på det, va? Att ibland man kan formulera sig på det sättet att du fattar det beslut du gör, men det kan finnas skäl till att vi behöver tala om det här ett tag innan du gör den handlingen. Förstår ni? Man kan liksom föra in någon form av respit, och framförallt så kan man påtala betydelsen och allvaret i en sådan handling. Liksom. Men man kan inte alltid bara sitta tyst. Va? Det går inte. Dessutom så kommer patienten också notera det i att man själv som kanske sitter tyst, och det uppstår någon form av passiv aggressivitet. Patienten noterar det ändå. Va? Så att jag tror ibland det är väldigt viktigt att man sätter ord på detta, vilket inte nödvändigtvis innebär att man förbjuder patienten att göra någonting. Men man måste påtala. Så att bara de här faktorerna som jag nu har räknat upp, de påverkar ju då överföringsstrukturen. Så att det här, man kan säga så här, att vara i en psykodynamisk behandling, att vara i en kur, som Lacan definierar som, det är ett märkligt mellanläge. Det vill säga, till skillnad mot många andra samtalsformer, så får ju det talade ordet inte de vanliga praktiska konsekvenserna. Det ska inte få några praktiska konsekvenser nödvändigtvis, utan man ska tala helt fritt. Det leder inte nödvändigtvis till handling. Och det är som Lacan definierade psykoanalysen, det är sublimering. Just för att det är en sublimering på det sätt att den utmynnar inte till handling. Utan det är bara ett tal. Patienten talar bara. Det är en talkur. Och vilket är framförallt
oerhört viktigt att komma ihåg. Och detta har faktiskt den danske psykoterapeuten och psykiatriken Palle Willemoes, som jag kommer nämna här tidigare, pekat ut faktiskt, som jag tycker är väldigt viktigt. Det är att psykodynamisk terapi leder inte till samförstånd. Och det är dit med hem man kommer om man liksom talar om detta i termer av hur Lacan ser på överföring. Det är inte samförstånd som samtalet eller talet från patienten leder till. Det är väldigt lätt att man tänker så, utan om det är ett samförstånd, då är det ett objekt som ska tillfredsställa terapeuten eller patienten, och då ska den önskan komma fram. Man ska kunna i terapi säga saker som man på grund av konsekvenserna inte vågar säga i andra sammanhang. Och om man förväntar sig att vi ska vara överens, så finnas det samförstånd, då förstör man behandling. Och jag skulle vilja säga att det här är också väldigt kulturellt betingat. Jag har noterat det faktiskt, att Sverige är lite speciellt på den här punkten. Vi vill ha konsensus i alla sammanhang. Vi vill vara överens. Sitter vi och samtalar, vi måste tycka likadant. Det är väldigt, väldigt starkt. Och jag tror att det här, jag tänkte på det faktiskt igår och kommer att tänka på det. Jag tror att det är liksom, det där påverkar många psykologterapeuter. Nu känner jag att vi tycker inte likadant. Det är inte så i Frankrike. Man älskar att tycka olika. Det är självklart att det har betydelse. Det gör att det blir lättare på ett sätt. Man behöver inte vara överens. Och som Palle Willemoe sa, det handlar inte om samförstånd. Bara det säger allt. Så att det här innebär i en mening, när vi nu talar om överföring, att patienten kommer och talar och ställer krav. Och det är det som är så att säga motorn i överföring. Man ställer krav på bot, att man ska bli frisk, att man ska uppnå lycka, det högsta goda. Allt detta talar vi om när vi talar om det omedvetnas etiska status. Det vill säga, det finns ett krav. Och frågan är hur man som terapeut svarar på det kravet. Det vill säga, man kan svara på det med sympatiytringar, samförståndshummanden. Det är väldigt lätt att man gör det, men man får hålla sig många gånger. I synnerhet så kan det vara på det viset, vilket är djupt, djupt mänskligt, att man kan möta en patient som har ett mycket stort lidande. Berätta om någonting som är mycket, mycket svårt. Så ska man komma ihåg att då uppstår det väldigt starkt en önskan att man vill allt gott för patienten. Och den önskan måste finnas givetvis. Men man måste vara vaksam på, är det min önskan om det goda? Eller är det patientens önskan om det goda? Eller är det samhällets önskan om det goda? Förstår ni? Det finns etiska frågor som är mycket subtila som träder in. Så att här måste man vara vaksam. För det finns krav hela tiden som ställs i terapin. Och frågan är hur man svarar på de krav. Dessutom så är det så att det är ett spontant förhållningssätt. Och som ni vet, och som jag sagt tidigare, det som människan kräver, det är inte det hon begär. Det är två olika saker. Och det människan begär, det är det som ska komma fram i terapi. Man kan kräva någonting, och i synnerhet gäller neurotiker, att om jag får det här, då kommer jag få allt. Då kommer jag bli liksom en fin och harmonisk människa om jag får detta. Men det är på kravets nivå. Vad jag begär är någonting helt annat. Krav och begär, det finns en skillnad däremellan, och den måste man notera. Man kan ställa en fråga alltid till patienten när man är osäker. Så kan jag säga, hur hade du önskat att den här situationen hade blivit? Och bara ställa den frågan löser upp väldigt mycket. Det vill säga, det kan vara en situation där man är väldigt kritisk till sina föräldrar på något sätt eller mot någon annan person. Då kan man alltid ställa frågan, hur hade du önskat att den personen hade agerat? Då kommer att bakom de kraven, idealen, förväntningar, så finns det ett begär, och då kan man bli väldigt förvånad. Jag skulle säga att många gånger så kommer sorgen i det. Framförallt när man talar om sina föräldrar. Att nu förstår jag att det här har varit mina önskningar, men det finns ju inga föräldrar kanske som kan efterleva dem, förverkliga de önskningarna, de drömmarna. Eller så kanske det fanns en sådan möjlighet, men det var inte möjligt just för de här föräldrarna. Det är alltid kravet som är, och begäret som är bortom kravet. Krav missar poängen, skulle man säga, i bästa fall. Och ställer man upp, för att uttrycka det väldigt enkelt, på patientens krav, så kan man bli uppfattad som terapeut som en hygglig prick. Man blir en trevlig person. Sympatisk medmänniska. Men man löser inte neurosen. Tyvärr. Man skulle önska det. Det är andra saker som gäller.
liksom, det kan kännas väldigt fint. Man kan ha väldigt, vi har det så trevligt när vi träffas. Det är som vi sitter och dricker kaffe tillsammans. Va? Åren går och det är jättebra. Men det händer ingenting där ute. Det hjälper inte mot nervos. Så att det förhåller sig på det sättet. Det beror på att den omedvetna önskan som begär det, den kan endast i förvanskad form uttryckas som ett krav. Men det är bortom kravet som man måste ta in. Så att det finns alltid ett krav på det högsta goda, det vill säga det reala. Men det, man kommer ihåg att det är omöjligt. I sista änden så är det att förenas med någonting som man har gått, som har förlorat. Och det kan man aldrig svara på som terapeut. Det skulle ju vara så att säga att sanktionera en illusion, va? En dröm, en fantasi som kanske är över. Så det, där måste man lämna i tystnad. Va? Därför genom att lämna det i tystnad, då kan så småningom begäret träda fram bakom kroppen. Så att patienten talar till patienten som lyssnar. Och här finns det en fördom omedelbart att granska. Man tänker sig att, framförallt då när det gäller psykodynamisk terapi, att det bara handlar om att patienten talar och så lyssnar terapeuten. Men det är inte vilket lyssnande som helst vi talar om. Det är ett mycket speciellt lyssnande. Det är inte alls ett oreserverat mottagande. Alla vet att när man känner att den här personen lyssnar verkligen på vad jag säger, då händer någonting när man talar. Och det är det uppmärksamma lyssnandet, och det bidrar alltid med en sanningsdimension till det som sägs. Och då förstår ni vilken position man tar. Jo, det är den symboliska anden. Den blir ett vittne till talet. Och det är bara lyssnandet som skapar en sanningsdimension. Så att man ska komma ihåg att lyssna, det kräver, det är en aktiv handling skulle jag vilja säga. Det är ingen passiv handling, utan en aktiv handling att kunna lyssna. Vilket då givetvis kan innebära att man kanske kommer tolka eller intervenera. Men skulle jag redan nu slå ett slag på att så fort man träder in i en situation där man börjar tala till någon som man märker lyssnar, reflekterar, då händer någonting. Det är så som själva överföringsstrukturen uppkommer. Lyssnandet gör patientens monolog till en dialog skulle man kunna säga. Och en dialog strävar alltid mot sanning. Kommunikation däremot, när man kommunicerar information med varandra, det är en strävan efter samförstånd. Men lyssnandet, talandet i terapi är något helt annat. Så i den psykoterapeutiska dialogen så är samförstånd inte möjligt på det sättet. Den sanning som eftersträvas är inte heller en gemensam sanning, utan den är patientens sanning. Det är den som ska komma fram. Det är inte vår gemensamma sanning. Och den sanningen, den lokaliseras genom överföring hos terapeuten, varifrån han utövar sin inverkan. Så att vi ska komma ihåg att den sanningen, och som är motorn i psykoterapeuten, alltså den psykoterapeutiska processens motor, den är motorn i alla dialoger. Och det är den som driver fram överföring. Och det är på den här punkten som Lacan då slog fast då en sentens som har haft en enorm betydelse när han definierade överföringsstruktur. Och det är att när överföringen inträder, då blir terapeuten, psykoanalytiken, subjektet som förmodas veta. Det är Lacans definition. Och den definitionen kan man säga att den har väl slagit an i alla psykoanalytiska skolbildningar. För den är oerhört liksom, träffsäker på ett sätt. Va? När man blir subjektet som förmodas veta, då finns det överföring. Och det säger sig självt att många patienter kan inte placera terapeuten där. Så, ni kan ju tänka er en person som har liksom en stark narcissistisk problematik. Kan inte placera terapeuten. Jag vet bäst själv. Terapeuten kämpar och säger, oh, men man kanske kan tänka på det här sättet. Det var det dummaste jag hört. Jag har aldrig hört något så dumt. Kan du inte komma med något bättre? Ja, då börjar man bli ganska lam som terapeut. Det börjar bli svårt. Och då är man definitivt inte placerad på positionen som subjektet som förmodas veta. Utan den positionen säger sig själv att den är liksom väldigt tydlig när det gäller neurotiker. Har man existentiella auktoriteter, då har man redan haft subjekt som förmodas veta. Och det så att säga, överför man på terapeuten som blir då ett subjekt som förmodas veta eller antas veta hur man vill definiera. Och det här är en väldigt intressant struktur. Redan när man liksom, om någon person frågar, har du något namn på någon psykolog eller terapeut? För jag har en vän här som behöver gå i terapi och jag ger ett namn. Redan där finns ett embryo till subjekt.
För personen förstår att man skulle inte ge ett namn på en person som man inte hade förtroende för. Det har ni redan grunden lagd. Va? Därför är gula sidorna, som jag brukar säga, det sämsta tänk på. Man har ingen aning om vad det är person man söker. Och det blir alltid väldigt problematiska frågor kring liksom, terapiformen, pengar och allting. Men finns det en sån struktur, då är inte det som gäller. Utan då finns det en referens, en hänvisning, och det är den som är styrande för arbetet från första början. Det är en väldigt bra struktur, kan jag säga. Det är samma sak som när det gäller hantverket. Bygger på samma princip. Så att subjektet som förmodas veta är det som är då grunden till liksom, hela behandlingen. När vi talar om överföring. Neurotiken håller sig med auktoriteter och därför kan den strukturen uppkomma. På det sättet så förmodas då terapeuten sitta inne med någon form av kodnyckel som skulle kunna göra världen och tillvaron begriplig. Du är subjektet som vet, du kan hjälpa mig. Du kan förklara hur världen ser ut. Och som ni alla hör, det är det som är viktigt och som Lacan påtalar, det är en illusion. Det finns ingen terapeut, psykolog som är subjekt som förmodas veta. Likväl så är det som är drivkraften i hela terapin. Det är ju väldigt intressant. Det är en illusion som driver arbetet. Om inte, den illusionen måste uppkomma. Lacan sa att det finns bara två instanser man kan tala om subjekt som förmodas veta. Han är lite rolig här faktiskt. Han säger att den ena är Gud. Gud är subjekt som förmodas veta för många. Och en person till. Freud. Det är han i psykoanalysen fyra grundbegrepp. Så han säger, ja, Freud visste. Lacan älskade Freud. Retora frågan. Freud visste någonting. Freud var subjektet som förmodas veta. Och vi måste liksom lita på Freud. Och det är på det sättet som man kan läsa Freud på ett annat sätt. Just genom att den överföringen till hans texter finns. Så att det är väldigt viktigt att komma ihåg att även om man erhåller den positionen så är man ju inte subjektet som förmodas veta. Tror mig i handledning och på många olika håll så möter man kliniker som på något sätt tror att de är subjekt som förmodas veta. Och det hör man, det blir bara galet i terapi. Det vill säga man identifierar sig med den positionen. Och det innebär som ni förstår att man ska förklara allting, man ska tala om hur saker och ting ligger till. Då har man tagit den positionen. Men det hjälper inte patienterna. För patienten kan inte komma i kontakt med sitt begär av den anledningen, utan det blir ett samförstånd och där man förklarar någonting och så täpper man till den här avgrunden, den här sprickan på något vis. Så att just det faktum att subjektet som förmodas veta då är en illusion, så är det likväl det som är motorn i arbetet. Det vill säga symptomet som då neurotiken har. Och vi kan ju då tala om fobiska symptom, vi kan tala om hysteriska symptom, vi kan tala om tvångsneurotiska symptom. Likväl så kommer det symptomet att överföras på terapeuten. Begäret i mitt symptom förs över till kliniken och det är den anledningen att patienten tillskriver terapeutens yttranden en sån enorm betydelse. När överföringen är stark va, så är det helt ofattbart. Allt som terapeuten säger. Det finns någon djup innebörd. Och det finns väldigt många tragiska berättelser om detta när det gäller Lacan faktiskt. Det var en sån överföring på Lacan så att människor kan inte förstå. Det var tusentals människor. Och sista tiden så var det väldigt många människor som gick på en seminarium. Det var ju tusentals. Det var enormt mycket folk. Folk satt ju bakom överallt. Och vid ett tillfälle så blir ju Lacan afatisk. Det vet man. Han kunde inte tala. Och den här tystnaden tolkade alla. Han vill säga någonting till mig. Men nej, han vill säga någonting genom den tystnaden. Ni förstår tragiken i hela. Han kunde inte tala. Men alla tolkade någonting i den här överföringen. Och jag har sett det på nära håll på olika sätt. Att överföringen kan bli så stark. Så att man oaktat vad en person säger. Så har inte det någon betydelse. För det är fantastiskt. Överföringen gör att det uppstår en idealisering. Som är mycket, mycket stark. Men kan läggas till. När vi nu talar om en sådan idealisering, att bakom all idealisering så finns det hat. Idealisering förutsätter hat. Det är någonting som ni kan ta med och tänka på. Den man idealiserar, den hatar man också. Det finns alltid hat bakom all idealisering. Om man ska tala om någon form av sant begär eller sant kärlek, vilket så att säga inte finns i den betydningen, utan idealisering måste alltid finnas, men det finns också hat.
Och det kan man notera väldigt tydligt när idealiseringen är väldigt kraftfull, så finns alltid hatet där. Det är inte så roligt att påtala detta, men tro mig, erfarenheten pekar på att det finns alltid hat bakom idealiseringen. Så att det ska man ju då beakta när man tillskrivs den positionen i överföringen, att det finns också ett motstånd där. Det finns också hat i den kärleken som överföringen då betecknar. Och samtidigt då som en terapi inleds och symptomen då liksom förläggs hos terapeuten, som så att säga ska kunna reducera de här symptomen, skapa lycka hos patienten, svara på de kraven, då tenderar symptomen ganska fort att blekna. Det vill säga, om vi tar en fobiker, så förflyttas makten i hissen då mer och mer över till det terapeutiska rummet. Symptomet minskar hela tiden. Och man talar om att utvecklingen av överföringen åtföljs av överföringsbot. Det vill säga, eller som Freud sa, vi kan nu tala om en överföringsneuros. För nu har neurosen börjat ta form i rummet. Och det är den som man så behandlas ju. Det är väldigt viktigt att komma ihåg, det är inte patienten, utan det är överföringen man som terapeut behandlar. Lacan var väldigt noga med det. Det är överföringen man hela tiden arbetar med, inte patienten. På det sättet så är det överföringsneurosen som bildas, som man arbetar med. Och på det sättet så innebär ju då, och det vet alla om, att när man har trätt in i ett terapeutiskt arbete, i och med psykoterapin, så tillkommer en ny referenspunkt i en människas liv när man börjar gå i terapi. När överföringen har kommit till stånd så finns det en annan person som är med i ens liv, det vill säga terapeuten. Man tänker på sin terapi, man tänker på terapeuten, man tänker på vad han eller hon. Så att det finns en ny referenspunkt. Och framförallt så kan det uppkomma följande. Det här ska jag berätta för min psykoterapeut. Men så tänker man inte från början. Men när man tänker den tanken, då skulle jag nog säga att då finns det överföring. Så tänker man inte från början. Det är ett tecken på överföring. Ett annat tecken faktiskt, som är liksom Lacanians tecken på, det är faktiskt när man sätter en gräns och patienten antar den gränsen, då finns det överföring. Den gränsen antar man ju inte från första början. Men det finns överföring, så har man blivit betydelsefull som terapeut. Och är det så att man i en situation kanske säger så här att jag tror att vi gör så att vi behöver tala om den här frågan ett tag innan vi fattar något beslut. Och patienten antar den gränsen, då finns det överföring. I andra fall så skulle man inte alls lyssna på de orden. Vad betyder det? Betyder ingenting. Det är ett annat exempel. Men just det här att det här vill jag berätta till min terapeut. Och när man säger det så småningom, när man kommer i terapi, så förstår man att här finns det överföring. Överföringen är ett uttryck för att terapeuten har kommit att ingå i den andra människans struktur, i hans eller hennes värld. Men vilken betydelse eller funktion som terapeuten har där, det, eller vad det är som terapeuten antas veta, det är för dolt. Det är för dolt för terapeuten och det är för dolt för patienten. Man blir alltså subjektet förmodas veta. Och på det viset så knyter det också an att ett incitament att generera tankar istället för handling. Ni känner ju alla till abstinensregeln, som Freud definierade väldigt tidigt. Och det är att man ska avhålla sig från att agera. Man ska erinra sig, Freud, man ska inte agera. Och när man utagerar så är det ett motstånd mot att reflektera och tänka. Och det är på det sättet upprepningstvånget hejdas. Och till förmån för överföring. Det vill säga, neurosen har blivit närvarande i psykoterapisessionen. Och det här som det omedvetnas realitet träder fram i själva rummet. Så kan man säga. Överföringens inverkan på psykoterapeuten, det är det som då brukar kallas motöverföring. Lacan är väldigt kritisk till att man ser saker och ting på det sättet. Han menar på att överföringen omfattar såväl analysant som analytiken. Analytiken är också i överföring. Han avvisar bestämt att motöverföring skulle vara ett likvärdigt fenomen. Vi säger att överföring och motöverföring är liksom symmetriska företeelser. Lacan säger mycket bestämt att motöverföringen är något helt annat. Den är strukturerad på ett helt annat sätt än överföring. Den ser ut på ett helt annorlunda sätt. Det är två helt olika fenomen. Motöverföring står inte i ett symmetriskt förhållande till överföring. Motöverföring är, kan man säga, de fantasier, de föreställningar, de känslor jag som kliniker kan drabbas av. Det kan vara en önskan om att vilja vara till hjälp, att trösta, att förklara. Framförallt, säger Lacan,
den här farliga önskan att förstå. Den är mycket lumsk många gånger. Man kan tro sig att man förstår någonting. Det kan bara vara uttryck för en motorfunktion. Utan man vill verkligen förstå. Men det är inte det som terapi handlar om, säger Lacan. Vad psykoanalys handlar om. Man måste förstå. Men psykoanalys är mycket mer större än så. Psykoanalys handlar om förändring. Någonting måste förändras. Det är det som är den psykodynamiska terapins eller psykoanalysens mål. Inte bara förståelse. Och det, på den punkten skulle jag väl säga att Lacan är radikal. Motifrågningsreaktioner kan också visa sig i aversion. Man kan bli rädd. Den typen av känsla. Och det är någonting som är helt centralt. Och som Lacan sa, ibland så fanns det missförstånd att han menar på att motifrågning är helt ovillkommande. Tvärtom, Lacan bedömde motifrågningsreaktionerna som väldigt viktiga. Men han menar på att man behöver inte agera på dem. Men man måste behandla dem. Man måste liksom reflektera över vad det är som händer. Och överföring tenderar då att bli ett gemensamt villkor. Men istället för att anpassa sig så ska terapeuten låna sig till överföringen. Och samtidigt förhålla sig till den. Det vill säga dementera den. Överföringen är alltså sålunda, som ni förstår, det är en drivkraft. Men det är också ett hinder. Det är alltså en kraft i arbetet, en motor. Men det är också ett motstånd. Det är patientens motivation och det är överföringen som ska klarläggas och återlämnas. Men den är också ett motstånd. Det vill säga, det är liksom uttryck för en kärlekshandling i en mening. Men det finns också ett annat kraftspel i den kärlekshandlingen. När vi nu talar om idealisering så kan vi också förstå att det finns ett hat som kan uppkomma. Det vill säga, många neurotiker kan, som ett tydligt tecken i överföringen, uppfatta det som att man som terapeut förbjuder. Det är en väldigt, väldigt vanlig företeelse. Det känns som att det förbjuder mig att göra något. Man har inte förbjudit någonting, men den föreställningen uppkommer. På samma sätt som att man kan komma på sig själv när man går i terapi och analys. Jag tror inte att någon inte har varit där. Det är att man har en väldigt stark längtan efter att bli bekräftad. Det är väl ett uttryck för överföring om något. Det vill säga, jag sa detta idag till min terapeut. Vad handlar om? Bekräftade inte mig på den punkten. Då blir man lite ledsen. Man hade önskat då att man skulle bli bekräftad. Och det säger ju någonting om vad som finns och som står på spel hos patienten. Så att säga. Så att kravet, återigen, uttrycker då en fråga om vad man ska göra för att bli frisk. Men bakom kravet som då kommer fram i överföring så finns det ett begär. Och det är överföring som ska behandlas, formuleras och utläggas, inte patienten som person. Och här finns det någonting som jag verkligen vill kort bara föra fram. För det hör jag ofta i handledning när kliniker talar om sina patienter. Och det är att man pekar väldigt lätt ut patienten. Ja, det är ju patienten som kommer. Kommer inte patienten i tid? Ja, vad har jag med det? Gör det ju patientens skull. Jag tror inte man ska tala så. Vi har ett arbete. Man ska alltid tala i termer av vi. Man ska fokusera på arbetet. Man ska inte peka ut sig själv eller den andra. Och det här är som ni kommer förstå så småningom när vi ska tala om jagstyrkans psykoterapi. Det här är en väldigt viktig dimension. Det vill säga, när det gäller tider och ramar så har vi ett arbete här. Och jag brukar alltid fokusera på det sättet att låt säga att man som terapeut, det här är väldigt tydligt med det. Psykoterapeutprogram eller psykologprogram, så kanske man har en patient som uteblir eller lämnar återbud hela tiden. Och vad som är viktigt att komma ihåg här, det är väldigt lätt att man talar om kliniken som en funktion, som ett instrument. Men det är inte verkligt. Vad man måste komma ihåg, det är att man är inte bara en funktion, man blir också, man känner någonting som terapeut. Man kan bli besviken, man kan bli arg. Och det måste man ta ansvar för. Och då kan man inte sitta på höga hästar och säga nej, patienten har ju nu uteblivit 10 gånger, men ja, det är patientens icke som icke. Man blir besviken. Man blir arg och ledsen och det är lika bra att erkänna för sig själv. Och då behandlar man överföringen och då kan man tala om det på något sätt. Men vad som är viktigt är, det är att man måste påtala om att vi har ett arbete här. Vi har ett arbete och då måste vi träffas. Det räcker med att säga det, va? Då får man fram ett begär i arbetet, ett engagemang, en lidelse för kliniken. När man det går inte att arbeta om den ena personen inte är där. Och då har man inte pekat ut någon. Det gäller ju även mig som terapeut. Man har, så att säga, som Lacan påtalar, man har ett symboliskt kontrakt i någon mening. Och det är den symboliska ordningens knutpunkt. Det vill säga, det är ramarna. Jag ska säga mer om dem längre fram. Det är överföringens symboliska
natur. Så att innebörden av överföringen, innebörden i patientens krav, det är alltså en önskan om att någonting ska bli som det var förr innan symptomet då gjorde sig gällande. Så symptomet är en fördold sanningsreferens. Och som ni vet, i neurosens struktur så bildades då symptomet genom bortträngning av någonting som då störde harmonin. Ett lidande, en förlust, ett trauma, en övergivenhetskänsla. Och en framgångsrik psykoterapi, och detta måste man komma ihåg, den leder inte till harmoni. Det finns en sån myt om psykodynamiskt, den leder inte dit, dessvärre. Man hade önskat att det var så. Tvärtom, den leder till någon form av acceptans, ett konstruktivt accepterande av någon form av disharmoni. Det handlar om att förlikas med någonting, att försonas, att göra ett sorgarbete, att möta bristen och erkänna då förlusten, saknaden, bristen, vad du må hända vara hän. Det vill säga, det är ett återvinnande av subjektets förståelse av sitt begärs omedvetna sanning. Det är det som är grunden, inte att bli en harmonisk person. Då det är nytt. Det blir man inte, tvärtom. Att komma i kontakt med sitt begär, då blir man inte harmonisk. Det kan jag säga, tvärtom. Men däremot så kan man börja skapa mening i sitt liv. Man kan känna glädje och man får en drivkraft. Va? Man vill någonting. Tvärtom, jag tror harmonin många gånger det är att man känner att man är mätt. Som man har ätit, som jag brukar säga, en gräddtårtsbit för mycket. Man händer ingenting. Men jag är väldigt harmonisk, det känns väldigt skönt. Gå omkring och må jättebra. Ja, det är inget fel i sig. Och stunder så måste det vara så. Men man kan inte tänka sig att man ska vara där hela tiden. Ingenting kommer hända i livet, tro mig. Tvärtom, det är en illusion som är som ett täcke. Eller som en patient sa, det är som en blöt vättexduk som lägger sig över någonting. Och då hör man att det är inte så trevligt heller. Det är bara skyller över. Liksom, förstår ni, en avgrund på något sätt. Så att, vad som händer då, det är att överföringen ska underlätta. Det vill säga, den ska öppna så att begäret kan träda fram. Och terapeutens främsta uppgift är att underlätta så att patienten kan tala. Det är det som är förutsättningen. Alltså skapa betingelser som gör det möjligt för att patienten kan hitta fram till omedelbara. Och det som begränsar talförmågan många gånger, det är överföring. Ibland så kan överföringen vara så stark. Ni kanske har mött det på något sätt. Jag har gjort det så att man är besvärad som patient. Det är svårt till och med att tala. För överföringen är så fruktansvärt stark. Men under den här processen så dyker då infall upp ur det omedvetna. Man får associationer. Och framförallt vad man gör det är att man arbetar med patientens historia. Som då blir en berättelse. Den får en narrativ form. Och blinda fläckar kan då medvetandegöras. Och begär att sanning kan träda i kraft. Det är det som är den psykoanalytiska behandlingen om. Men man får inte identifiera sig med subjektet som förmodas veta. För då kommer inte begäret träda fram. Och det är en liksom väldigt lömsk kraft. Så att, säga. Så att överföringen deponeras då som någon form av mening i patientens lidande hos terapeut. Och det som då kan motverka den psykoterapeutiska processen, det är att man hamnar i en känsla av samförstånd. Man förstår inte längre att patienten kommer med lidande. Och det är väldigt, väldigt lätt. Det är liksom många gånger uttryck faktiskt för någon form av bekvämlighet, skulle jag säga. Att det känns väldigt behagligt. Och då finns det en samförståndskänsla där. Och man måste vara väldigt, väldigt vaksam på. För att kommer man dit, då händer ingenting sedan. Det gäller så att säga att vara vaksam på den punkten hela tiden. Så att säga. Det vill säga att man inte drabbas av sina egna motöverföringsreaktioner och subjektets vordas beta om man identifierar sig med den positionen, så har man gjort det. Man kan då tolka överföringen, man kan intervenera i den som Lacan säger, man kan dementera den och på det sättet så öppnas det för ytterligare reflektion. Lacan har en väldigt bra definition på en lyckad intervention och det är att patienten fortsätter tala. Och den är fantastiskt bra. Mer än så behöver man inte säga. Alla vet, alla kliniker vet att om man har gjort en tolkning, man tänker, det här är fantastiskt. Och så är patienten helt tyst. Helt misslyckad. Det betyder ingenting. Framförallt så kan man tänka sig, och det är en egen motuppfunktionsreaktion, att jag tycker att det här var en väldigt bra tolkning. Men den tecknar inte till patienten. Och framförallt så sluter den istället för att öppna. Vad Lacan vill hela tiden
när han hellre talar om intervention, det är att det är så öppna det omedvetna. Vi ska inte sluta det. Vi är så öppna för det omedvetna. Och fortsätter patienten tala så har det omedvetna öppnat sig. Då har man fått tillgång till någonting annat. Man får ytterligare associationer. Och därför ska man inte tala om vad det hela betyder. Man ska inte förstå, man ska inte förklara. Det här är krafter som man måste liksom hantera på olika sätt. Krafter då som utmynnar i olika motorföringsreaktioner. Överföring ger terapeuten en makt, som ni förstår. Men det är en makt som bara kan fungera på villkor att man inte använder sig av den. Det är det viktiga. På den här punkten är det väldigt viktigt också, ska jag säga, att påtala Lacans tanke om att han var så väldigt avogt inställd mot motståndet i terapin. Det är därför liksom han talar om den symboliska överföringen. Det vill säga, terapeutens närvaro är ju att bringa patienterna tala till liksom ett arbete. Och det handlar, säger Lacan, om att man måste ha respekt för lidandet som patienten har. Och det är ett lidande, det är begäret, det är bristen, det är det som är bortom, så att säga, kravet. Därför menar Lacan på att den här idén om att man ska forcera patientens motstånd, det finns ju någon form av motståndsanalys, det var Lacan fruktansvärt kritisk till. Han menar på att det innebär bara att man tänker sig att patienten säger det, men i själva verket så är det detta som patienten vill säga. Och nu säger jag, liksom krossar det här motståndet. Och Lacan var fruktansvärt arg på detta. Han menar på att det handlar om att man tror sig att patienten vägleds av någon grundläggande ondska. Och då blir liksom terapeuten liksom någon form av inkvisitoriskt överjag. Jag ska tala om för dig egentligen vad du egentligen tänker på. Och nu när jag tolkar så är det det här du vill säga. Du säger ja, men du menar egentligen det. Och så ska man forcera motståndet på det sättet. Och som ni kan ana, det var liksom inte Lacans tanke om vad överföring är. Absolut inte. Det här tenderar också att bli, som Lacan uttrycker, en kamp mellan två parter. Du eller jag eller du. Det blir en duellsituation. Men som Lacan sa, och som han underströk, det är den som utövar trycket som framkallar motståndet. Det är jag som terapeut som framkallar motståndet hos patienten. Inte tvärtom. Och då får man börja fundera. Det vill säga, vad Lacan menar är att motståndet finns aldrig hos patienten. Motståndet finns hos terapeuten. Det är tål att tänka på. Det är liksom, det är mina egna önskningar. Mina egna tankar, föreställningar, fantasier som jag har hos patienten. Och det är jag som uppfattar att patienten har motstånd. Motståndet, menar Lacan så småningom, det handlar mer och mer, det är liksom själva patientens problematik, den kan inte patienten göra någonting åt. Motståndet finns där på grund av patientens lidande. Man kan önska att det var på ett annat sätt, och i imaginär mening så kan man tala om ett motstånd givetvis, va? Men Lacan vill inte vara i den imaginära när han talar om psykoterapins situation, han är i det symboliska. Och på det viset så menar Lacan på att man ska vara väldigt försiktig med att tolka det som händer i rummet. Och jag kan redan här nu peka ut att vill man se någon skillnad med exempelvis den lacanianska skolan jämfört med exempelvis den brittiska amerikanska, så är den traditionella lacanianska terapeuten väldigt försiktig med att tolka rummet. Det vill säga, för att ta ett vanligt exempel, och så kan vi ta exempelvis objektrelationsskolan. Kommer patienten sent, så i en klassisk objektrelationsterapi, så tolkar man det. Det vill säga, du kommer sent, kan det vara så att du är arg på mig? Och Lacan sa så här om det, att det kan vara sant, men det kan också vara fullständigt fel. Det kan vara så att västtrafik inte fungerar. Det kan vara så att patienten för första gången någonsin vågar komma för sent. Det kan finnas tusen skäl till det. Det här är bara imaginära föreställningar. Vi vet ingenting. Det är inte det som är arbetet. Och som Lacan sa, även om det är sant, ja, vad är vinsten med det? Jo, det enda vinsten är att jag känner mig nöjd som terapeut. Att jag har sagt något. Men vi har inte förstått någonting om patientens motiv. Det är imaginär mark, som Lacan sa. Vi vet inte, det är överföring som ska behandlas. Och det innebär inte att den betolkas i rummet nödvändigtvis. Sedan vill jag lägga till att det innebär inte att jag kommer menar på att man ska aldrig tolka överföring. Ibland måste man göra det. Det är nödvändigt ibland, det vet alla om. Va? Det vill säga när arbetet står på spel, att någonting har inträffat. Och framförallt så är det oerhört viktigt att man som patient förstår att man måste kunna
uttrycka vad man tänker om sin terapeut. Det är väldigt viktigt att man känner att man har den möjligheten. Och det skulle jag säga är enormt avgörande. Och jag vet många terapier att de går i sank, skulle man säga, på grundval av att man aldrig har kunnat berätta för sin terapeut vad man hade för tankar. Hade man kunnat göra det så hade man förändrat någonting. Det är samma sak, vilket jag har sett, att många kliniker faktiskt har lite svårt. Man måste också som kliniker kunna be om ursäkt. Man måste kunna säga att man har gjort fel. Det är inte så farligt. Det är många kliniker som har väldigt svårt att säga. Nej, det kan man inte säga. Alla vet, ta en sån här enkel fenomen att man är dubbelbokad. Man missar en terapi. Då måste man ta ansvar för det och kunna säga att jag ber om ursäkt. Eller det kan vara så att man har missförstått en fråga. Det är inte farligt att erkänna det. Tvärtom, terapin vinner på det. Det är en vinst. Det är min absoluta erfarenhet, att man sagt, jag har gjort en missbedömning här. Jag tar ansvar för det. Det är fel. Jag står för det. Förstår ni? Det har en stor betydelse. Och för patienten så öppnar det en frihetskänsla. Liksom, där man kanske för första gången känner att man har ett erkännande. Det är många patienter som aldrig fått uppleva det. Tvärtom. Det har stor betydelse. Så att vad jag vill säga med detta är att Lacan var då väldigt kritisk mot detta som kallas då motståndsanalys. Att det motstånd som egentligen Lacan då framvingas just av analytikerns krav på att forcera det här jaget som inte efterlever terapeutens egna fantasier och föreställningar om den egna analytiska situationen. Det är ju mina föreställningar och fantasier som grundar motståndet. Så att Lacan menar att då är vi det imaginära, det är ett illusoriskt spel och sanning kan aldrig lokaliseras där. Och man förbiser då den symboliska ordningen. Det kan utmynna in när man är då i den imaginära situationen här. I de föreställningarna. Så kan det bli så här att interventionerna blir av följande karaktär. Du känner. Hur känns det? Det är en intervention som jag, en fråga jag har hört många gånger. Och jag är allergisk mot den frågan. Jag tycker väldigt illa om den frågan. För att den påminner mig om en idrottskommentator som frågar den tävlande, hur kändes det nu att komma på fjärde plats? Hur kändes det? Det är ju, man hör ju sadismen i det uttalandet. Liksom. Det finns ju ingen som tycker om att komma på fjärde plats. Det finns ingen som gör det. Varför ställer man den frågan? Dessutom så är det så här att om man ställer den frågan så ska man veta vad man vill med den. Det vill säga, om patienten är i en mycket svår situation, en svår livssituation, man vet att patienten liksom tillvaron är tung, då kan man mycket väl ställa en fråga. Det är inte det det handlar om. Men ibland så tror jag att den ställs bara för att den ska ställas. Det är en tom fråga, den betyder ingenting. Och då är man ute på hal is. Dessutom, om den frågan ställs till en neurotiker, ja det är en sak. En neurotiker kan svara på den frågan. Men ställs den till en person som har en borderline personlighetsstörning, så frågar jag, hur känns det? Det snuggar, va? Och jag tror att många sådana patienter, de har upplevt detta som sadism. Jag vet inte alls hur det känns. Jag kan inte svara på den frågan. Och den blir kravfylld, va? Och då är man nu, liksom, då har man börjat komma snett i arbetet, va? Det vill säga, det är inte det registret man är i, skulle Lacan säga. Så att när man är i känslans dimension, och jag skulle säga så här att det är en akilleshäl för många psykologer som arbetar kliniskt, det är att man är väldigt fokuserad på känslans skinn. Och det är ett svar på att man har gått den utbildning man har gjort och man tänker, och det måste man göra, men man kan inte stanna kvar där hela tiden. Det är samma sak som ni vet, om ni möter en patient som har en exilproblematik, då kan man inte tala om känslor. Då måste man också ha en liksom kunskap om olika kulturer. Man måste ha en förståelse för den kulturen som patienten kommer från. Och då blir känslorna strukturerade på ett helt annat sätt. Det är bara som ett exempel. Samma sak som om jag möter en person som är 75 år gammal och talar om företeelser som ägde rum då 1930 i Sverige, så kan inte jag sitta och tänka och projicera att nu ska jag förstå de känslor som finns, utan jag måste förstå vad de betecknade då på den tiden. För det var då de erfarenheterna patienten gjorde. Det har en enorm betydelse. En annan fara med motståndsanalysen som Lacan förde fram, det är idén om identifikation. Det vill säga, i den traditionella amerikanska jagpsykologin i den skolan så fanns det outtalat att ett mål med terapin är att patienten ska identifiera sig med terapeut. Med
analytiker med hans jag eller med hans överjag och normsystem. Och Lacan var, som ni förstår, oerhört kritisk till detta. Han menar på att psykoanalys är helt omvänt. Handlar absolut inte om, i det ögonblicket patienten börjar identifiera sig med terapeut, då är man ute på hållet. Det är fel. Det är inte det som är målet. Målet är det omvända. Det är en avidentifikation. Och det säger sig själv. Om man arbetar för att skapa skillnad så att patienten kan komma i kontakt med sin egen ensamhet exempelvis, då kan man komma i kontakt med sitt jag. Och det handlar ju inte om att identifiera sig. Identifikationen, det är en enorm kraft i terapi. Ni kan notera det att patienten många gånger börjar identifiera sig med sin terapeut. Och det kan finnas ett sånt moment, men det är inte det som är målet. Va? Man ska hitta fram till sin egen individualitet, sitt annorlunda skap, till sitt begär. Det är någonting helt annat. Jag har också sett det på psykologer, kliniker som själva när de arbetar, det vill säga de börjar simulera. Förstår ni? Alltså man hittar inte fram till sin egen stil som terapeut. Och det är för att man identifierar sig med någon annan terapeut i historien. Så att när man talar ska man höra, jag hör direkt vilken terapeut jag har gått hos. För du talar ju som han eller henne. Och då hör man liksom, undrar hur det här går i behandling. För det är inte du som talar. Tror mig många gånger ser ut. Och då är det någon form av, som Lacan skulle definiera som, då simulerar man att man är terapeut. Man måste hitta fram till sitt eget begär, sitt eget temperament och stil. Det är att öppna för en avidentifikation. Det vill säga att skapa någon skillnad. Va? Så att, vad jag vill säga med detta, och det är ju här som ni hör att subjektet förmodas veta är så farligt. Bara för att om jag lutar mig bekvämt mot den positionen så kan ju patienten också börja identifiera sig med subjektet förmodas veta, det vill säga jag. Men man har inte kommit i kontakt med det som är problemet då, absolut. För att vidare säga någonting om överföringen i det här fallet, och så måste terapeuten ställa sig på det omedvetna sida så att patienten kan tala. Och det är att lyssna, låta patienten tala och stundom då tolka, intervenera. Lacan var då kritisk till det traditionella sättet att tolka, som ni hörde tidigare. Det vill säga att man har liksom en princip som bygger på att patienten säger någonting och så tolkar man det utifrån att du säger detta, men det betyder egentligen det. Men det där är en imaginär idé, en illusorisk idé. Det vet vi ingenting om. Det handlar om att träda in i patientens egen värld, och det kan de orden betyda något helt annat än vad jag tänker att de betyder. För de betyder något helt annat utifrån patientens egen symboliska ordning. Därför ville Lacan istället lyfta fram klarifieringar, interpunktioner. Det vill säga att man inte punkterar ett tal. Man lägger till någonting eller man ställer en fråga. Och på det sättet så kan ett sant tal födas fram från ett tomt tal. Det vill säga, allting går ut på att försöka få det omedvetna att öppna sig i behandling. Det handlar inte att tala om vad det hela betyder eller att förstå eller förklara. Det är bara ett uttryck för en motuttryck. Sammantaget skulle jag vilja säga så här, att arbetet utifrån hur Lacan ser på det, det är att genom överföringen när den behandlas så ska patienten komma i kontakt med sitt omedvetna begär. Det är det som allt arbete går för. Och det är i grund och botten ett sorgarbete. Det är att försonas med de stora existentiella frågorna som ensamheten, övergivenheten, förlusten, saknaden, skillnaden, bristen. Eller som Freud skulle säga, kastration. Utifrån det, att erkänna det, det öppnar för att man kan komma i kontakt med sitt begär. På det sättet kunna liksom erfara mening och glädje. Det är ett sorgarbete. Det är ett erkännande. Det är en förlikning. Försonande. Och på det sättet så försvinner också hatets skyddande hinna, säger Lacan. Det vill säga, när man vågar möta bristen i någon mening. Det är artikulerandet av begärtsan. Och i någon mån ska man också säga att detta är sublimering, som vi talar länge fram. Detta gäller, det har nu talat om, det gäller den traditionella, klassiska psykoanalytiska behandlingen, det vi då talar om som neurosterapi. Där uppstår överföring. Men när det gäller patienter med annan problematik, det vi talar om då som icke-neurotiska patienter, som en annan typ av personlighetsstruktur, vi kan tala om narcissism, vi kan tala om personlighetsstörning, vi kan tala om psykos, då fungerar inte den klassiska neurosterapitekniken beroende på att det etableras inte ett överföringsförhållande. Redan Freud konstaterade detta mycket, mycket tidigt.
Han gav de schizofrena, paranoida sjukdomstyperna samlingsnamnet narcissistiska neuroser för att skilja dem från andra neuroser som då hysteri, tvångsneuros, fobi. Han menade på att de var utom räckhåll för vanlig psykoanalytisk behandling. Och det här är någonting som jag tycker man alltför sällan ser. Men detta säger Freud väldigt, väldigt tidigt. Han säger det redan början på 1900-talet. Att då måste man modifiera den psykoanalytiska tekniken. Den kan inte se ut på samma sätt när man arbetar med patienter som har en sån problematik. Lacan formulerar på följande sätt. Till att bruka den teknik som Freud inrättade utanför den erfarenhet som den tillämpas på är lika dumt som att slita årtullarna när skeppet står i sanden. Det är jättetydligt, va? Och det betyder att vad Lacan förmedlar är inte att det är felaktigt att behandla personer som har en psykiatrisk problematik. Det säger de inte alls. Men det är dumdristigt att använda sig av den vanliga traditionella neurosterapitekniken. Och det innebär att man måste modifiera den på något sätt. Man måste börja med att konstatera att överföringen infinner sig inte på det sättet. Någonting annat infinner sig, men inte överför. Och utgångspunkten då för en annan metod är just att det gäller att kompensera för frånvaron och överföring. Och det finns en sådan psykoterapimetod som då kallas jagslutande psykoterapi, som jag nu tänkte försöka säga någonting om. För det träder omedvetna fram på ett annat sätt. Så att, i och med att det överföring inte finns, så finns inte det omedvetna närvarande i behandlingen från början, utan det måste instiftas på något sätt. Eller som Lacan skulle säga, det omedvetna har inte trätt i funktion. Och det omedvetna ska träda i funktion genom den typen av terapeutisk metod. Utgångspunkten då för jagstrukturerande psykoterapimetod är att man skapar andra förutsättningar som kompenserar då för frånvaron och överföring och det omedvetnas närvaro. Det vill säga, det omedvetnas begär finns inte närvarande. Och det finns då en person som har skapat den här metoden, och utifrån Lacans psykoanalytiska teori och också strukturalistisk språkvetenskap så utvecklade då psykiatriken och psykoterapeuten Palle Willemoes, som en dansk psykiatriker, terapeut som kom till Sverige på 60-talet. Han utarbetade en metod då som heter jagstrukturerande psykoterapi. Och den innebär ett helt annat strukturellt förfarande. Det är en psykoanalytiskt orienterad, men det är en personlighetsutvecklande terapimetod för människor då med en psykiatrisk problematik som psykoser, personlighetsstörningar och avstannande kris. Och han beskriver det faktiskt i en bok som man kan ladda ner. Man kan gå ner in på en hemsida. Det finns ett institut som heter Institutet för Lacanians teori och praktik. Går man in där, in på den sidan, så kan man ladda ner den här boken. Den heter Hur jag struktureras, om jag strukturerar psykoterapi, som kom ursprungligen 1989. Willemoes säger i linje med Lacan att psykoterapins teknik är beroende av jagstruktureringsnivå. Han säger så här: att använda psykoanalytisk insiktsteknik när det inte föreligger en oidipal struktur, den är ineffektiv. Och att använda en jagstödjande teknik när en oidipal struktur finns, den leder inte ur neuros. Det är att säga samma sak. Så vilka är då den jagstrukturerande psykoterapimetodens förutsättningar? Ja, den icke-neurotiskt strukturerade människan har inte uppnått jag-identitet. Det är det som den neurotiskt strukturerade människan. Så därför så innebär det då att psykoterapi med icke-neurotiskt strukturerade patienter bör ha som förutsats att upprätta en jag-identitet som inte finns där från början. En neurotiker har en jag-identitet, men det har inte en icke-neurotiker. Därför är en jag-strukturerande psykoterapimetod just jag-strukturerande. Den är inte jag-stärkande, den är inte jag-avvikande, den är inte jag-stärkande, för det förutsätter att det finns ett jag. Den är jag-strukturerande. Det handlar om att strukturera ett jag. Och när det gäller då patienter som har då liksom en mer psykiatrisk problematik, så är det alltid på det sättet att det är en problematik som rör jaget. Så att den jag-strukturerande psykoterapimetoden, den är baserad på klinisk erfarenhet. Det är en djup förståelse av människor som har då någon form av psykos, personlig störning, narcissistisk problematik. Och den metoden har då grundats av Palle Willemoes. Sen så har han förmedlats genom det här institutet. Jag nämnde tidigare Institutet för Lacanians teori och praktik, som då grundades 1996. Och där finns det då, kan jag berätta här då, utveckling, forskning, utbildning av den jagstrukturerande psykoterapimetoden. Och det här institutet bedriver då certifierande utbildning i jagstrukturerande psykoterapi samt utbildning i jagstrukturerande förhållningssätt.
Och jag kan bara säga så här lite från sidan att det kommer bli en utbildning. Det kan man väl ändå få säga. Det är väl inte förbjudet att få säga det. Så är det. Det kommer bli en sådan utbildning. Och jagstrukturen, psykoterapi, jagstrukturen, förhållningssätt syftar då till att ge förståelse för den icke-neurotiskt strukturerade individens belägenhet. Och då icke-strukturerande, alltså icke-neurotiskt strukturerade människor inte har utvecklat då någon form av jag-identitet, så blir målsättningen med jagstrukturen, psykoterapi att utveckla patientens personlighet. Det behöver man inte göra en vanlig traditionell psykoterapeutisk behandling. Personligheten finns redan där. Och utveckla patientens förmåga att tänka och tala. Det handlar om att utveckla patientens språk från att vara väldigt konkret till att bli symboliskt strukturerat. Vilket medför att en patient kan föra sin egen talan. Det kan inte dessa patienter från första början. Willemot formulerar saken, tycker jag, på ett väldigt fint sätt när han skriver följande. De som mest behöver ett samtal, det är de som minst kan föra ett. Vi som möter dem ska prata, inte så att de förstår oss, utan så att de får ord för sin belägenhet och vägen fram kan skönjas. Men det fanns redan en person som hade formulerat detta långt innan Palle Vilmos. Det är en existensfilosof som heter Sören Kierkegaard. Han formulerade följande princip. Det här är en passage som är oerhört central när det gäller jagstrukturerad psykoterapi. Den säger egentligen allt vad hela liksom, metoden går ut på. Kierkegaard skriver följande. Om jag vill lyckas att föra en människa mot ett bestämt mål måste jag först finna henne där hon är och börja just där. Den som inte kan det lurar sig själv när hon tror att hon kan hjälpa andra. För att hjälpa någon måste jag visserligen förstå mer än vad hon gör, men först och främst måste jag förstå det hon förstår. Om jag inte kan det så hjälper det inte att jag kan och vet mer. Det är genialt. Jag bygger på den principen att jag måste börja där patienten. Det vill säga, som är liksom en sentens som är liksom genomgripande för en jagstrukturerad psykoterapi, det är att man kan inte tala med alla patienter på samma sätt. Man talar med patienter på olika sätt. När man möter neurotiker så talar man på ett sätt, beroende på att som neurotiker så har man då uppnått jag-identitet, och då kan man tala på ett sätt, och då kan man också driva en vanlig psykoanalytisk neurosterapi. Men när det gäller patienter som då har en form av psykos eller både en personlig störning eller en neurotisk struktur, eller man är kanske i en djup kris, då får man tala på ett annat sätt. Detta är den avgörande principen för all jagstrukturerad psykoterapi. Och det bygger på att överföringen existerar inte när man bedriver jagstrukturerad psykoterapi. Terapeuten blir inte subjektet som förmodas veta på grund av att patienten har en narcissistisk struktur. Och man kan hamna då på en skala från att inte betyda någonting till att bli väldigt betydelsefull. Men det finns ingen överföring. Så att vad man gör här är att man bygger upp någonting för att kompensera frånvaron av överföring. Man bygger upp en form av överföring. Men det är inte överföring som ska kompensera. Och den kraften som då svarar mot överföring, den kallas idolisering. Man blir idoliserad som terapeut. Och det måste skilja sig från att bli idealiserad. Överföring är att bli idealiserad. Idolisering har ingenting med idealisering. Man blir idoliserad. Och det innebär att man blir betydelsefull för patienten. Det är någonting helt annat. Det vill säga att i grund och botten så ersätter idolisering och överföring som drivkraft. Och det som är drivkraften här, det är faktiskt narcissismen som strukturerar patienten från första början. Och som Palle Willemos definierade, så är det så att när vi talar om idolisering så bygger det på att dessa patienter i grund och botten, de lever med en djup känsla av att inte ha blivit bekräftade, inte ha blivit erkända. Det finns många gånger en väldigt djup känsla av övergivenhet. Man har inte blivit sedd, som man brukar säga. Vad man då gör, det är att man träder in i patientens egen värld och investerar narcissism i den. Och då blir man betydelsefull. På det sättet uppstår en idolisering. Och det blir en kraft i arbetet. Och man kan också formulera på det sättet att det begär som man då har som terapeut i förhållande till patientens verklighet, patientens, det blir så småningom patientens eget hjälp. Och på det sättet så kan man så småningom efterhand öppna för någon form av neurosterapi. Men det är inte det patienten är från början. Så den viktiga dimensionen är att i ett jagstrukturerande psykoterapeutiskt arbete och ett sådant förhållningssätt
Till skillnad mot neuroterapi så använder man inte sådana tekniker som klarifikation, konfrontation, tolkning med siktet inställt på att befria patienten från omedvetna föreställningar och dåliga känslor. Tolkning i sådana lägen, det vet alla som arbetar i psykiatrin, kan många gånger upplevas som en störning, som en väldigt grym handling, som ett omotiverat krav eller ett orättvist intrång. Framförallt så vet jag att många gånger i och med att man inte kan symbolisera tolkning, man har inte tillgång till det omedvetna, så kan många gånger en tolkning på samma sätt som ironi eller ett skämt kan uppfattas som våld. Som ni vet, definitionen på psykos för Lacan är att orden blir ting. Säga, om jag ger en tolkning och patienten kan symbolisera, så kommer den kunna upplevas som väldigt våldsam. Därför ska man ju vara extremt försiktig med tolkningar, frågor, klarifikationer när man arbetar med dessa personer. Och det är så att säga ett krav i jagstyrd psykoterapi. Istället för att fokusera då på känslor, på upplevelser på det sättet, så handlar det mer om att patienten ska tala om det som är möjligt att tala om. Det vill säga beskriva sitt eget liv. Och det kan vara de mest enkla saker som patienten ska tala om. Men det handlar inte om att föra abstrakta filosofiska resonemang om någonting som man inte kan. Jag har varit med om det många gånger. Det leder ingen vart. Det blir oerhört mer betydelsefullt att kunna tala om hur det ser ut hemma i lägenheten. Hur patienten lever, vilka människor patienten träffar. Alltså en konkret verklighetsframställning av patientens egen värld. Det är det handlar om. Så inramningen i jagstrukturen i psykoterapin handlar om att man skapar, och det kan vi då tala om i termer av Winnicott, det handlar om att skapa någon form av mellanområde. Istället för att fokusera på att skärpa situationer som redan finns i patientens liv, så handlar det om att man skapar en inramning. Och den inramningen eller ramen representerar framför allt en sanningsfunktion. Och den öppnar för att man upprättar den symboliska ordningen rent konkret. Den symboliska ordningen, den finns redan närvarande hos en neurotiker. Men den finns inte närvarande hos en patient som har en sådan här problematik. Så den symboliska ordningen närmast i faktisk mening som man skapar i den, alltså i den jagstrukturerade psykoterapin. Det vill säga det omedvetna ska kunna träda i kraft i själva arbetet. Det har det redan gjort för en neurotiker, men inte här. Behandlingen i jagstrukturerande psykoterapi delas in då i tre faser. Man talar om narcissistisk fas, man talar om arbetsfas, man talar om avslutningsfas. Och den narcissistiska fasen, den motsvarar det som vi kan kalla då alliansskapande eller anknytning. Arbetsfasen är själva terapin och personlighetsutvecklingen. Och avslutningsfasen innebär då ett arbete att förankra autonomi och oberoende hos patient. Den narcissistiska fasen kan ni jämföra faktiskt med Lacans teori om spegelstadiet. Det är den narcissistiska fasen. Så att det är den terapeutiska relationen, alliansen. Och idealisering är då till för att skapa en sådan terapeutisk allians. Och då kan man säga så här att personer då som inte är neurotstrukturerade, de har i grund och botten ingen motivation att gå i terapi. Beroende på att man har inte symptom på det sättet som exempelvis en neurotiker. Det vill säga man är många gånger då begärslös. Men det begäret som då inte finns där, det är det som terapeuten har. Så terapeutens begär kommer att bli patientens begär. Och det sker genom idolisering. Och på det viset så är drivkraften i terapeutiska arbetet, det är den drivkraft som terapeuten har. Och därför säger det sig självt att bedriva jobbsutans. Det kräver någonting annat av en terapeut. Man måste vara väldigt drivande i arbetet. Man måste ha ett begär på ett annat sätt än när man möter en neurotiker. Som terapeut när man möter en neurotiker så kan man vara mycket mer passiv. Man kan ha mer lyssnande på så. Men i ett jagstrukturerande psykoterapeutiskt arbete så måste man vara drivande. Va? Och det kräver någonting annat. Därtill så är det så att den psykoterapeutiska relationen vanligtvis den är polariserande till sin natur. All psykoterapi är polariserande. Som psykoterapeut så är jag ett subjekt. Jag är i överläge medan patienten är objekt. Är i underläge. Och är då föremål för terapeutens omsorg och omvårdnad. Hela den strukturen är inskriven i psykiatri. Den kan man aldrig komma ifrån. Den finns alltid rådande. En neurotiker går in i den hierarkin, i den strukturen, i den maktstrukturen från första början.
Makt är dock polariserande. Och det här är någonting som man måste vara väldigt vaksam på när man bedriver terapi. För en sådan maktstruktur finns närvarande. Och det är den, jag menar, identifierar man sig med subjekt som förmodas veta, då bekräftar man den strukturen. Det är den strukturen som ska undermineras och lösas upp. Därför är man väldigt försiktig i också en psykoterapi. Förhållningssättet är att det ska inte vara polariserat. Så allt ska man göra i jagstyrkan psykoterapi gå ut på att inte polarisera. Det vill säga, ta en sådan sak som att många icke-neurotiska patienter, de klarar inte av att möta varje ögonkontakt. Man sexualiserar blicken, eller ögat kan också bli en förföljande instans som är i psykosens problematik som kan symbolisera makt. Bara det vet alla om. Man måste vara väldigt försiktig med ögonkontakt på det sättet. Och rent konkret i jagstyrkan psykoterapi, då ställer man stolarna bredvid varandra. Man sitter inte mitt emot varandra. Det säger sig självt att om jag sitter och pratar med en patient så här, så uppstår det lätt en duellsituation. Den är polariserande till sin natur. Du säger det, jag säger det. I jagstyrkan psykoterapi, då ställer man stolarna bredvid varandra. Jag tänker väldigt mycket på hur det är när man placerar stolarna på kaféer i Frankrike. Sitter man bredvid varandra. Även när man går ut och äter så sitter man bredvid varandra. Jag har alltid tyckt att det ser väldigt fint ut. Faktiskt. Det är någonting i det som, det är inte polariserande. Man sitter bredvid varandra. Och framförallt man delar en värld tillsammans. Man kan titta rakt fram. Så ser man, har man en scen. Den scenen, det är den som återskapas i jagstyrkan psykoterapi. Det vill säga, vi delar någonting tillsammans. Och det är den symboliska ordningen som rent konkret inskriftas i arbetet. Det är den scenen vi är på. Och det betyder att man ställer stolarna bredvid varandra så att man bara kan se varandra i ögonbrån. Kan man då och då mötas. Det skapar en opolariserad situation och man får ett gemensamt synfält. Som person blir man inte viktig längre, utan det är någonting man delar. Och då löser man upp den här duellsituationen som riskerar att uppstå. Det vill säga att man försöker skapa en känsla av kamratskap. Jag kan berätta att den här scenen jag precis talade om, den kan man se väldigt tydligt i familjehemsvården när man jobbar i avstrukturerande och har ett sådant förhållningssätt. Då åker man bil ofta. Att åka bil tillsammans, det är fantastiskt. Ungdomar som placeras på familjehem, istället för att man måste sitta och tala med varandra, så åker man bil. Eller man promenerar ihop, man gör någonting. Och då är man bredvid varandra. Och det är en helt annan situation. Den är väldigt förlösande. Den är inte kravfylld. Man kan säga någonting om man vill. Och framförallt så delar man en scen tillsammans. Man försöker skapa en känsla av kamratskap, säger Palivirus. En känsla av vi istället för ett jag och ett du. Det vill säga, han formulerade med ett begrepp som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Han menar på att det måste uppstå en bästisrelation. Och det hör man att den är inte hierarkisk. Bästisar, det är ingen maktstruktur. Bästisar är någonting annat. Det är en bästisrelation. Och tänk på djupet på vad det innebär. Det vill säga, det är den strukturen som ska skapa en känsla av vi. Det vill säga, man talar i termer av så kan man tänka, så brukar man kunna göra, så kan vi göra. Ni hör att det är inte polariserande att tala på det sättet. Och tro mig, det är en utmaning att arbeta på det sättet. För man är så van vid att tala i termer av jag eller du hela tiden, va? Så att här får man verkligen tänka igenom. Man kan få en fråga från patienten, då får man svara så här: ja, många människor brukar göra på det här sättet, det finns en tradition att man brukar göra så, och då öppnar det för en symbolisk identifikation. Patienten kan identifiera sig med den föreställningen, och det är ju som ni förstår en invitation till att träda in i en symbolisk ordning. Om jag möter en patient som är övertygad om att se på utanför fönstret, så säger då den snusförnuftiga psykiatriken att det är ju dumheter, det förstår du väl att inte Säpo är här utanför. Ja, då säger ju patienten, men det är ju för att du tillhör ju Säpo själv. Det vill du inte tala om. Det är oerhört korkat. En jagstrukturerad psykoterapeut säger så här: jag hör vad du säger, du upplever att Säpo är här utanför. Man måste ju tillkänna, för patienten upplever detta. Det är ingen lögn, va? Ibland får man höra det, blir man ju liksom helt vansinnigt. Patienten upplever att det är så. Däremot så lägger man till att du upplever det på det sättet, men många andra upplever det inte så. Då har man erkänt patientens upplevelse, samtidigt som man också inviterar till att kunna träda in i en symbolisk identifikation i en symbolisk ordning. Det är någonting helt annat.
Förstår ni? Det är inte ett polariserande förhållningssätt. Men det kräver någonting, va? Det kräver, det är ett helt annat sätt att tala på. Så man kan säga så här, i den narcissistiska fasen då fokuserar man då på patientens omgivning, patientens värld. I arbetsfasen så vänds då intresset mot patientens historia. Samtalet är hela tiden konkret. Man talar inte om känslor eller relationer, det kommer av sig självt. Att börja tala om känslor, det är som ni förstår väldigt polariserande och svårt. Man använder då två olika tekniker, en icke-polariserande samtalsstil som jag nu har talat om, och man investerar, man har ett intresse för patientens omgivning, patientens värld, inte så mycket patienten utan patientens värld. Det vill säga, det är ett jagstrukturerande förhållningssätt. Det handlar om att eliminera skillnader och olikheter. Man polariserar inte, man försöker undkomma motsättningar, man ställer inga krav och man förväntar sig framförallt ingenting av patienten. Och man har en mycket nedtonad funktion. Man är definitivt inte subjekt som förmodas veta. Tvärtom, att bli ett sådant subjekt, det är polariserande. Man pratar i vi-form, man talar i termen som jag sa till, så kan man tänka istället för du och jag. Det innebär, och tro mig, det har en enorm effekt. Alltså. Det skapar en vi-känsla i terapin mycket, mycket snabbt. Istället för att man polariserar. Den andra tekniken då, som jag talar om, att ha ett intresse för patientens värld, det är att investera narcissism i den. Det vill säga, man börjar med att tala om det som är visuellt närvarande. Och många gånger så kan det vara det mest elementära, hur man har kommit till terapin. Exempelvis. Man kan tala om sin lägenhet. Man kan tala om det som är konkret närvarande. Jag kan ge bara ett kort exempel här. Det var en jagstrukturterapeut som jag så talade helt i avdentifierat, som arbetade med en flicka som hade blivit autistisk och var nästan kataton. Det är ett fall som vi talar om på psykoterapidagarna för många år sedan. Och hon vägrade lämna lägenheten. Hon var inlåst i sitt rum och kunde inte komma ut. Och föräldrarna var ju väldigt oroliga. Så den här terapeuten fick åka hem till familjen. Och fick sitta utanför det här rummet i lägenheten. Hon gick inte ut ur rummet. Och då när man börjar bedriva jagstrukturterapi på det sättet. Då för man en monolog. Man får tala helt själv. Man kan inte kräva att i det här fallet den här flickan. Hon visste dock någonting om den här flickan. Den här flickan hade en katt. Så hon fick börja tala om katter. Det handlar om att träda in i patientens värld. Va? Där det finns en katt. Och så småningom så säger den: min katt är brun. Så. Det är ett ytterligare. Och ni förstår vad det betyder. Va? Det är ett igenkännande. Därefter kunde man börja tala om katten. Terapeuten fick komma in i flickans rum. Man kunde börja tala om det här rummet. Och ni kan bara ana, det är helt otroligt. Efter ett halvår så var den här flickan tillbaka i skolan. Det var ju liksom, och det visade sig så småningom att det hade uppstått en situation som var för den här flickan helt katastrofal i skolan. Men det kunde man börja tala om sedan. Men det var inte möjligt att tala om det från första början. Så jobbar man när man jobbar i jagstrukturen. Jag kan nämna många, många olika exempel på detta. Men framförallt, det handlar om att träda in i patientens konkreta verklighet och lysa upp hans eller hennes värld. På det sättet så uppstår ett igenkännande. Och det är att vara väldigt konkret. Och framförallt, det är att beskriva. Det handlar inte om att tala om känslor från början. Det går inte. Utan man talar om det som jag brukar säga, det som man de facto kan tala om. Därefter, när patienten är påfylld med tillräckligt mycket narcissism, självkärlek, det vill säga man har blivit idoliserad som terapeut, då träder man in i arbetsfasen. Och det är ett historiearbete man börjar göra då. Det vill säga, då förläggs all kraft, energi, narcissism i patientens historia som då patienten talar om. Det vill säga, jaget vidareutvecklas till att man blir subjekt i sin egen historia. Så ni vet, det finns många människor som kan tala om sin egen historia som om den föreligger där borta. Men man är inte subjekt i den. Den har inte blivit en berättelse. Och så är det med dessa patienter. Det vill säga, man blir ett jag i sin egen berättelse. Och det här historieintresset blir det område som terapeut och patient börjar tala om. Förstår ni? Man delar den här historien som en sådan. Det är det man gör i historiearbetet. Historiearbetet är dock vändpunkten i terapin. För det innebär smärta. Det är ett sorgarbete. När man börjar tala om sin historia
den kommer i kapp. Man börjar inse sina förluster, sina tillkortakommanden, sina egna brister. Påfrestande händelser blir då först fattbara i efterhand. Inte då när de genomlevdes kanske, när de var traumatiska. Men det blir de nu i efterhand. Det utmynnar i sorg, skuld och nostalgi. Och här är, det här är en mycket känslig punkt i arbetet. För här finns det också risk för självmordsförsök. Även psykotiska skov kan inträffa. Och då får man dra sig tillbaka in i den narcissistiska fasen igen. Får vara väldigt försiktig. Men det handlar om att det är att patienten möter kastrationen i en materialform. Det gör för ont, va? Man klarar inte det. Patienten kan drabbas av förtvivlan och då måste man dra sig tillbaka. Så att vara i arbetsfasen, att träda in i historien, det är alltid att möta kastrationen eller bristen. Och det är ett sorgarbete. Och det är nödvändigt för att patienten så småningom ska kunna ta ansvar för sin egen problematik och sitt eget initiativ inför framtiden. Det är en vändpunkt i behandling. På det sättet så lägger man tillsammans ett historiepussel. Patienten kommer med erfarenheter, upplevelser, händelser. Och som terapeut så lägger man då ett pussel. Man skapar orsakssamband. Och man är väldigt, väldigt noga när man gör det här arbetet. Nu är patienten mer aktiv under sessionerna medan terapeuten inte har en mer passiv funktion. Då kan man också träda in i avslutningsfasen. Och då kan man säga så här att här handlar det om att man så avhända sig makt. Det vill säga att man delegerar makten till patienten så att patienten kan lämna terapin. Och man kan delegera makt på olika sätt. I avslutande psykoterapi så delegerar man faktiskt tidhållningen till samtalen till patienten som också ska ha sista ordet när sessionen avslutas. Det är väldigt, väldigt viktigt att verkligen förstå vad det innebär att patienten har sista ordet när man går från session. Det har en väldigt speciell innebörd. Det är väldigt lätt att man själv har sista ordet. Men inte så här. Och det betyder att vad man gör här är att man delegerar makt på olika sätt. Och framförallt så delegerar man då tid att patienten håller i tiden för sessionen. Det betyder att patienten kan börja ta ansvar på något sätt. Vad som här sker, det är att genom att delegera så är det så att arbetet förankras i patientens egen symboliska ordning. Det ska lämna det terapeutiska rummet så att det blir förankrat i patientens egen värld, patientens egen symboliska ordning. Och det är därför man delegerar den här maktkänslan från terapeut till patient. Det skapar en ansvarskänsla och en självtillit. Och det allra sista som då delegeras, det är avslutet på behandling. Avslutet, man kan ha ett tidsspann och sen så får patienten själv bestämma tid man avslutar. Och det kan man säga att i det fallet så innebär det att man får med sig makten ifrån terapin. Och jag skulle vilja säga, bara för att säga någonting, det här tror jag gäller all form av psykoanalytisk behandling. Det är väldigt lätt att patienter blir beroende, bundna till sina terapeuter och inte kan lämna arbetet. Och det är för, och här har man som terapeut ett ansvar, det är för att man besitter makten. Den måste delegeras. Jag brukar säga så här, som patient måste man ha med sig någonting från arbetet själv. Man tar någonting därifrån rent konkret och tar med sig det ut i verkligheten. Öppnar man inte det för patienten, så en del patienter, de kan gå i tomgång i år. Va? För de vågar inte lämna arbetet. Och det är bara tomt. Va? Och det är egentligen för att bekräfta terapeutens egen brist på något sätt. Därför skulle jag vilja säga att det här sista med att man delegerar makt, det här skulle jag vilja säga det gäller all psykodynamisk. Det är väldigt, väldigt viktigt. Det är liksom helt avgörande. Då känner man också att man har någonting. Och framförallt, som ni förstår, det är också ett sätt att hantera separationen och förlusten. Att man har med sig någonting från terapi. Vad det nu än är, det är en annan sak. Men någonting där måste vara möjligt. Vad man då kan uppleva som jagstrukturerande psykoterapeut är någonting mycket, mycket speciellt. De som har jobbat jagstrukturerande vet en sak. Och det är att man upplever sorg. Den sorgen är väldigt, väldigt stark. Och jag tror att när man upplever den sorgen, då tror jag att man verkligen känner att patienten har lämnat terapi. Men jag tror att många terapeuter upplever inte det. Därför är det ett tecken på ett arbete. Det vill säga, man blir lämnad som terapeut. Och man måste våga gå in i den sorgen. Och den får man då tala om i handledning. Det är någonting som jag skulle säga är väldigt specifikt för jagstrukturerande psykoterapi. Man blir väldigt sorgsen för patienten tar med sig någonting för arbetet.
det är en förlust. Och det är någonting som man måste liksom hantera på något sätt. Det som då förenar de här olika behandlingsformerna, om vi talar om traditionell psykoanalytisk behandling, vi talar om jagstrukturell psykoterapi, det är att till syvende och sist så handlar båda arbetena om ett sorgarbete. Det vill säga, det handlar om att försonas med det som har hänt, med bristen, förlusten. Det kan vara att komma i kontakt med någon djup ensamhet, en övergivenhet. Det handlar alltid om att våga möta de stora existentiella frågorna på ett sätt. På det sättet kan det omedvetna begärets sanning träda fram på något sätt. Detta är också det som är sublimering. Det vill säga att kunna sublimera förluster i någon form av handling också. Men det som är strukturerande för båda de här arbetena, som Lacan skulle säga, det som ställs på spel här, det är alltid terapeutens, analytikens begär. Och ska man säga någonting som är specifikt för den lacanianska teorin när det gäller kliniken, så är det för Lacan så att det som begär som opererar i terapin, i analysen, det är alltid terapeutens. Det är inte patientens först. Har inte terapeuten, analytiken, ett begär att bedriva ett arbete, så kommer det sina. Det handlar inte om att jag ska ha ett begär till patienten. Förstår ni hur det kan sluta, att jag har ett begär till patienten? Det vet vi alla hur det kan sluta. Så att säga. Det är inte det. Man måste ha en lidelse till klinik. Man måste liksom vilja ha ett begär till arbetet. Det vill säga, hjärtat i själva den psykoanalytiska behandlingen, hur den är strukturerad, det handlar om analytikens eget begär. Begäret att analysera, att arbeta. Det vill säga, analysandens motstånd som man talar om, det handlar om att terapeuten inte är i kontakt med sitt eget begär. Så blir det en projektion mellan Lacan. Det handlar alltid om att alla terapier, analyser, ställer analytikens begär på prov. Och vad är då analytikens begär? Ja, vi har talat om det nu under de här föreläsningstillfällena på olika sätt. Det handlar om hur det omedvetna är strukturerat. Det handlar om begärets struktur. Det är också en fråga om etik. Och det här var en fråga som Lacan var djupt upptagen av. Man kan säga att det är en grundbult i hans arbete. Det är hjärtat i hela den psykoanalytiska utbildningen. Vill man verka som terapeut och analytiker, så måste man komma i kontakt med sitt eget begär, varför man vill bedriva terapi. Det är därför det är så viktigt. Och nu ser det ju väldigt olika ut på olika psykologprogram i Sverige. Men det är ju av den anledningen som man har gått i egen terapi till. Det är av det här skälet. Jag brukar, kan jag säga, när jag har egen terapi, så brukar jag alltid ställa frågan till psykologstudenterna. Varför vill du bli psykolog? Då kan man höra de mest otroliga förstående. Ibland så kan man bli lite orolig. Speciellt så blir jag väldigt orolig när jag hör följande svar. Jag har ett patos för den utsatta människan. Jag vill hjälpa människor i nöd som har det svårt. Och då börjar jag bli så. Det är ett svar man kan ge till vår statsminister, kan man ju säga. Det är ett politiskt svar. Men det är inte ett svar som går i mitt eget begär. Och skulle jag sitta då i samtalsfåtöljen och tänka så att jag vill hjälpa den utsatta människan. Ja, man kommer inte hjälpa någon. Man kommer inte hjälpa någon. Det som Lacan säger, politiken handlar om att tillfredsställa alla. Och det utmynnar i att man tillfredsställer ingen. Förstår ni? Man tillfredsställer inte det enskilda subjektet. Det är något helt annat. Det vill säga att komma i kontakt med sitt begär. Sitt eget begär som terapeut, det är det som är avgörande. Och på det sättet så hör ni, så skapar ju Lacan helt andra betingelser för hur man ska förstå det som vi talar om som neutraliteten och den här objektivitetshållningen som man ska ha. Lacan menar på att för honom var det humbug. Man är inte objektivt neutral som terapeut. Man kan aldrig vara det. Begäret är subjektivt strukturerat och man måste ta ansvar för det. Man måste ha någon form av kärlek till kliniken. Och jag skulle säga att det är illa ställt med den idag. Illa ställt med kärleken till kliniken. Man, på olika sätt så skulle jag säga att den känns väldigt långt borta. Begäret i vår samtid, det upplevs ju närmast som någonting som är farligt. Talar man om att man som terapeut har ett begär i sitt arbete, då kommer man mötas med misstänksamhet och skepsis. Det är ungefär som att man ska vara helt passiv, neutral. Och i längden så kan man inte arbeta på det sättet. Och som ni förstår så är det helt andra premisser att kunna göra detta när man jobbar privat eller när man jobbar i institution. Man är mycket friare privat givetvis i de här frågorna.
begäret är många gånger bara ett oönskat hinder när honnörsorden då är neutralitet, objektivitet, evidensbarhet exempelvis, som nu genomgår någon form av vansinnesfärd genom den psykologiska praktiken. Och jag vill bara ställa frågan, det är följande: har du talat på ett evidensbaserat sätt med din dotter idag? Det är ingen som man talar inte på det sättet. Det finns ingen människa som gör det. Då bedriver man någon annan typ av behandling. Det är en talkur. Så att det måste finnas alltid ett engagemang och ett intresse på något annat sätt. En lidelse till klinik. Så att man är sitt arbetsinstrument. Man är sitt eget redskap. Men som ni vet, det finns en nidbild av psykoanalytiken. Han eller hon är en person som nästan sover. Man är kall, tillbakadragen, helt neutral, tyst. Dessvärre så får man då höra att det är sant. Men jag tror inte att man behöver inte alls vara sån. Själv är jag väldigt passionerad som terapeut. Fungerar alldeles utmärkt. Det betyder inte att man pratar hela tiden. Men man måste ha någon kraft med sig. Man måste vilja någonting. Och i annat fall så förtorkar man. Krafterna sinar. Och jag brukar säga det ibland. Framförallt är jag lite elak när jag möter ett äldre skolterapeut. Vi går hem och sova. Det går inte med en bedrivet terapi. Man kan inte vara tutt. Och det är faktiskt någonting. Ni som är unga här. Ni är inte tutta. Ni är hungriga. Ni har kraft. Ni kanske inte har erfarenhet, men ni har någonting annat. Ni har hunger. Och den hungern måste man ha med sig genom hela sitt liv som kliniker. Man måste alltid vara i kontakt med den. Och det som är tragiskt då, det är att den på olika sätt liksom utmanas, ifrågasätts under livet. Men man måste hela tiden. Och därför så tror jag att man måste hela tiden hitta nya vägar. Va? Man måste hela tiden problematisera sitt arbete, förstår ni? Man har hela tiden egna frågor i kliniken. Förstår ni? Frågor som är oberoende av den enskilda patienten, men som man ställer sig själv för den kliniken. Det är en sån sak som många terapeuter kan hålla med om. Man kan känna sig lite krasslig. Man kan ha en period där man känner sig lite moloken, lite melankolisk kanske. Så tänker man sig då liksom förnuftmässigt att nu är terapierna, de kommer inte bli bra. Tvärtom. Det är många som kan säga att då är terapierna som kanske bäst. Man är mest mottaglig, man lyssnar på ett helt annat sätt. Begäret är väldigt mystiskt. Va? Det följer sin egen logik. Man kan aldrig styra över det. Mår man väldigt bra så kanske man inte alls är närvarande i terapin. Förstår ni? Begäret är strukturerat på något annat vis. Och därför menar Lacan på, sa han en mycket berömd formulering 1978. 3 år innan sin död, så sa han så här: det är rätt lättsamt att varje psykoanalytiker ska tvingas, eftersom det nu är så att han måste tvingas återuppfinna psykoanalys. Man måste återuppfinna psykoanalysen hela tiden när man arbetar. Det tycker jag är en väldigt fin formulering. Man måste hela tiden, liksom, alla dessa begrepp, alla dessa termer, teoribilar, man måste ge dem en egen innebörd. Förstår ni? Man måste ge dem kött själv och problematisera så de får liv i kliniken. Va? I annat fall så är man inte närvarande i terapi. Jag skulle vilja säga att all psykodynamisk terapi, psykoanalys, det är en koncentrationsakt. Det handlar om att vara närvarande. Och det är det som är utmaningen. Att kunna lyssna på rätt sätt. Lacan var väldigt tydlig på den här punkten. Han sa så här, när han då talade om att det är analytikens begär som verkar analys. Man betalar med sin person som man bokstavligen berövas genom överföring. En egen person försvinner genom överföringen. Man måste betala något för att uppfylla den funktionen. Man betalar med ord, man betalar med tolkningar, man betalar då med person som man bokstavligen då berövas via överföringen då. Man betalar genom att göra en bedömning. All psykoanalys, all psykodynamisk terapi är alltid en bedömning, och det är det som erfarenheten innebär. Det vill säga, nu när jag har jobbat 25 år så kan jag göra bedömningar på ett helt annat sätt än vad jag kunde göra för 20 år sedan. Det kan alla. Det är en erfarenhet. Va? Man kan lyssna på ett helt annat sätt. Va? Man är friare. Och det handlar om att vara i förbindelse hela tiden med sitt eget begär. Det vill säga, analysen är, som Lacan säger, en bedömning. Och det är en bedömning av ens eget begär och av patientens begär. Bortom kravet. Det måste finnas grundläggande principer, symboliska strukturer som vidmakthåller detta begär. Ge det liv, ge det meningsfulla kanaler och som också sätter gränser. Och Lacan var väldigt tydlig på den punkten. Han menade på att i den psykoanalytiska utbildningen så fanns det inga kriterier eller riktlinjer längre. Den hade blivit alltför formaliserad.
Den har blivit som en fabrik, alltså en slags byråkratisk fabrik har den blivit. Det vill säga att man underordnade sig en struktur där man skulle tänka på ett sätt som var i enlighet med den utbildningens ideal och förväntningar. Man simulerade att bli analytiker, så Lacan. Det vill säga, det är bara någon form av ceremoniell ordning, ritualer för de här teknikerna. En fortlöpande omyndigförklaring, en tom formalism som Lacan talar om. Det är inte det som det innebär att vara analytiker. Det handlar om att komma i förbindelse med sitt eget begär. Och det är någonting helt annat. Det vill säga, man transformeras i grunden. Och det innebär att man måste finna en förbindelse till sitt eget omedvetna begär. Och som följer då en symboliskt strukturerad lag på något sätt. Och i andra fall så kommer man bara imitera och simulera. En sak som man många gånger brukar påtala i handledning, det är att det handlar om att finna sin individualitet, sin stil också. Det tar ju många år att hitta sin stil, men det är den man måste finna. Stilen i terapin som terapeuter, som analytiker. Och i den stilen, där är man i förbindelse med sitt eget. Så att jag har faktiskt funderat väldigt mycket på de här frågorna, och jag skulle vilja säga så att det finns fyra punkter för vad det är som strukturerar terapeutens analytikens begär, som jag tycker att man kan reflektera över. För det första är i förhållande till sig själv, ens egen historia, ens eget liv, varför vill jag verka som terapeut analytiker? Det är en fundamental fråga, tror jag. Den måste man våga ställa sig. Vad innebär det för mig, inte för någon annan, för mig? Och det gör man, det här är första punkten som man nu nämner. Den andra punkten är, det är den erfarenhet man gör när man går i egen terapi. Den erfarenheten är enormt viktig. Alla minns sin första terapi som man gått. Och den psykoanalytiska historien bekräftar väldigt mycket att den är helt avgående. Det finns personer när de har gått i egen terapi, egen analys, som lämnar analysen och aldrig kommer att syssla med det. Den psykoanalytiska historien är fylld med sådana exempel. Lacan själv gick ju, som jag nämnde här vid första föreläsningen här i våras, gick ju hos en person, en mycket känd person som heter Rudolf Löwenstein. Och han sa ju om sin analytiker att han var inte tillräckligt intelligent för att analysera mig. Ja, efter 6 år, 4 gånger i veckan att säga detta. Det säger någonting om vad den här terapin har betytt. Va? Och framförallt vad den betyder för Rudolf Löwenstein. Ja, det vågar man inte tänka. Så att den erfarenheten man gör som analysand är mycket, mycket viktig. Och Lacan var väldigt tydlig på den punkten. Han menar på att den erfarenheten som man gör som analysand, det är den som öppnar för att bli analytiker. Man kan inte bli analytiker om man inte gör en sådan erfarenhet. Däremot så menar Lacan, och det är ju det han bröt med alla traditioner, han menar på att det innebär inte att jag måste gå och följa liksom en psykoanalytisk utbildning. Man går 4 gånger i veckan under 4 års tid. Man har egen analys och man har läroanalys och man har andel. Det är något helt annat. Lacan säger att det kan struktureras på ett helt andra sätt. Det viktiga är att man gör en erfarenhet som analysant på något vis. Sedan, punkt 3, i förhållande till det egna kliniska arbetet, hur man hittar fram till sitt begär där, till analysen som praxis, till sitt arbete som analytiker. Och det där vet alla att det förändras över tid. Under perioder som kan alla känna att man ifrågasätter det arbete man gör. Man kan vara väldigt kritisk. Det är perioder som är väldigt viktiga. Och framförallt, det är också där man möter någon form av sanning. Man kan ha föreställningar, myter om vad det är att arbeta kliniskt. Men det första man gör det så man förstår någonting om vad det är. Och den fjärde punkten skulle jag vilja säga, det är i förhållande till psykoanalysen som sådan. Psykoanalytiska teoribildningen, psykoanalysens historia. Där ska man hitta sin egen väg. Och Lacan öppnar ju för någonting där som också står i förbindelse till psykoanalysen. Som ni vet, andra fält som historia, litteratur, linguistik, filosofi exempelvis. Man måste också ha något förhållande till det. Det är därför jag tror jag är helt övertygad om att psykoanalysen är så stor i Argentina. Den står i förhållande till någon form av liksom, den litteratur som finns där. Förstår ni? Den trädde in där. Det är samma sak i Frankrike. Det ser helt annorlunda ut i Sverige, kan man ju omedelbart säga. Så att jag kan säga så här för att avsluta det hela.
en mycket känd formulering som Lacan lade fram 1967 som chockerade alla. Framförallt då var han inte längre med i IPA, då han hade bildat sin egen skola, L'École de la cause freudienne. Och då sa han följande: psykoanalytiken får bara auktorisation av sig själv. Det tycker jag säger allt faktiskt. Det vill säga, sanningen kan man ju bara liksom finna själv. Man kan underordna sig kriterier, examina. Men sanningen, alltså man kan bara aktivisera sig själv på ett eller annat sätt. Och på det viset så säger Lacan så här att begäret, analytikens begär, kan bara vara ett icke-begär att bota. Det är då man tar avstånd då från den godas vulgära vägar. Det är då man förbinder sig med ett begär. Och vad kan ett sånt begär vara, säger Lacan? Jo, det kan inte begära det omöjliga. Man måste kunna begära någonting som är möjligt. Och det innebär att låta analysanden vara i sin ensamhet, göra ett sorgarbete. Det är sann kärlek från analytikens sida. Det vill säga, det är ett begär att upprätthålla en absolut skillnad. Och som han sa i etikseminariet 1959, så sa han så här: vad analytiken kan erbjuda till skillnad från kärlekspartnern är något som inte ens världens vackraste brud kan överträffa, nämligen det psykoanalytiken har. Och det psykoanalytiken har, liksom analysanden, det är ingenting annat än sitt begär, så när som på att det är ett kunnigt begär. Det är väldigt fint, ett symboliskt begär. Att vara i sin ensamhet, det är sann kärlek från analytikens sida. Det är att upprätthålla en absolut skillnad. Och på det sättet så uppstår det då liksom ett radikalt annorlundaskap där man kan hitta sin individualitet, hitta sitt eget omedvetna begär. Och Lacan formulerar detta på olika sätt genom hela sitt liv, och kanske i något annat tillfälle vi kan gå igenom det. Vad målet är med den psykoanalytiska behandlingen. Men en sak som man aldrig avviker från, det är att målet med psykoanalysens kur, det är att man så, som analysand, som patient, kan artikulera sanningen om sitt omedvetna begär. Det är målet med behandlingen, hur man strukturerar det på olika sätt. Tack så mycket. Det var vad jag hade att säga faktiskt. Tack. Vi har ju lite tid där. Ja, precis, precis. Ja, du, varsågod, jag ställer den här bort. Förlåt, ställ igen på kameran, det klarar jag inte. Jag har väl ingen fråga så, men jag tänker om gruppen. Mm. Jag har en fråga här, så vi börjar med. Jag tänkte på det här med, du pratade om exilfrågor och förstenade kriser i avsikten. Mm. Men där har, jag tänker att där pratar vi inte om strukturer längre. För de kanske har då enedotiska, men att det finns exilfrågor. Hur tänker man där? Jag rekryterar för att det var på. Jag står kvar. Ja, precis, precis. Det kom här från en person en mycket, mycket intressant fråga, måste jag säga, en mycket viktig fråga. Och den rör att, som ni har hört här när vi talar om jagstrukturell psykoterapi, så är det ju liksom då en terapeutisk metod som riktar sig då mot psykiatrisk problematik, psykiatriska tillstånd som narcissism eller borderline personlighetsstörning eller psykos. Men den riktar sig också mot andra former av problematik. Det kan vara en avstannad kris, och det kan exempelvis vara då svåra traumatiska erfarenheter, och det kan vara exilproblematik. Det var frågan. Hur tänker man där? För att det är ju mycket möjligt, precis som du sa, att det kan röra då personer som har neurotisk struktur. Men när man är i kris, till att börja med det, då är man i krisen inte neurotisk på det sättet. Och då kan man arbeta jagstrukturerande. Men ett sånt arbete går mycket, mycket fortare. Det tar mycket, mycket kortare tid. Men framför allt när man är i kris, så måste man också ha ett förhållningssätt, och det är ett jagstrukturerande förhållningssätt som man har i förhållande till en person som är kris, som absolut kan vara neurostrukturerad, men man kan inte polarisera en sådan situation med en person. Så att därför är ett jagstrukturerande terapeutiskt förhållningssätt oerhört verksamt i sånt läge. Men framförallt när det gäller den andra delen på din fråga, när det gäller exilproblematik, så är det enormt fruktbart. Bara för att
Man ska komma ihåg att situationen av att komma som flykting exempelvis, eller man är i en exilproblematik, man kommer från en annan kultur, man har ett annat modersmål, man lever med helt andra bilder, myter, ideologier, och så träder man in i en ny kultur och så möter man en terapeut som är i den kulturen. Det säger sig självt att det är en maktstruktur redan från början som är väldigt, väldigt tydlig. Och den måste lösas upp. Och jag har sett många exempel på det. Hur oerhört meningsfullt det är att man exempelvis arbetar jagstrukturerande med människor som är exilproblematik. Av det skälet att man försöker då dela patientens symboliska värld, som är den värld som patienten kommer ifrån. Vad man måste komma ihåg här hela tiden, det är att om vi tar exilproblematiken, jag brukar tala om den i termer av två ytterligheter. En ytterlighet är att man lämnar med sin kropp en kultur, träder in i en annan kultur, man är här med sin kropp, man lever, men mentalt, existentiellt, melankoliskt så är man kvar i där man kommer. Jag har sett det med många ensamkommande flyktingar. Det vill säga, förstår ni, man är som levande död. Man är här, man lever ett liv, men det är helt meningslöst. För egentligen så är jag någon annanstans. Och det behöver inte vara exilproblematik. Jag känner igen den. Det är väldigt subtila krafter. Det gäller många patienter som är där. Man är här, man talar, men egentligen så är man någon annanstans. Och det betyder att ingenting här blir meningsfullt. För att lösa upp den strukturen så är det oerhört verksamt att vara i jagstrukturerande psykoterapi. En vanlig, traditionell neurotisk, du kommer inte åt de frågorna. Den andra ytterligheten, det är ju, jag har också noterat, det är att man så att säga förkastar sin egen historia. Den andra ytterligheten. Det är som en patient så, jag har amputerat en del av mig själv närmast. Då har man ju liksom skurit av en del av ens egen identitet. Men då har man förankrat sig i en ny kultur. Och i en mening kan man säga, den vägen för många synligt och ensamkommande flickor, den är mer, förstår ni, den är bättre, för då är man ändå här, va? Och så får man arbeta med för att återupprätta den historia man då har förkastat. Samma sak där, det här jobbar man jagstrukturerande. Och man når fram, man får en helt annan kontakt. Och framförallt just genom att man kan inte tala om känslor. Här handlar det om att liksom beskriva skilda kulturella förhållanden. Exempelvis. Det handlar om att förstå olika situationer. Och här måste man ju då vara väldigt vaksam på sina egna föreställningar. Man måste träda in i patientens ursprungliga kultur. Och ni förstår vilka enorma svårigheter det är exempelvis, när man inte har det språket, ens modersmål. Det blir väldigt svårt att tala. Exempelvis. Så på det sättet skulle jag vilja säga att, och då kan många av de patienterna, kan man ju notera att de kan ha en neurotisk struktur. Likväl så är det oerhört meningsfullt att arbeta i jagstrukturen. Jag tror beroende på att den andra typen av blir för polariserande. Och jag tror att det blir, och jag tror att många av dem som är exil, och ni vet, det gäller ju också att andra religiösa förhållanden, det uppstår, det blir en maktsituation, man klarar inte det. Därför är det ett annat sätt att arbeta på. Så skulle jag vilja svara på din fråga. Det är viktigt. Det är väldigt viktigt. En viktig fråga att tänka på. Bra. Ja. Men frågan är väl, är det något vi har, är det någon form av idealisering då också? Om vi vänder på det. Ja, det skulle jag säga. Det ska jag säga, att, och det är därför Lacan säger så här att liksom i en vanlig psykoanalys så handlar det om att hatets skyddande hinna så försvinner. Och hatet bygger också på att man har idealiserat den man hatar. Det är väldigt subtilt faktiskt. Jag tänker väldigt mycket på en rumänsk fransk författare som flera av er vet att jag har sysslat med under många år, som heter Choran, heter han, och på franska heter han Siron. Han sa så här, så han, nu ska vi komma ihåg att vi talar om en av de svartaste, mörkaste filosoferna, poeterna som har levt. Alltså, hellre i en kloak än på en pedestal. Det tycker jag säger allt. Hellre i en kloak än på en pedestal. Jag är hellre i en kloak än på en pedestal. Av just detta själva, att vara på en pedestal, ja, på samma sätt som många patienter kan känna att jag har blivit väldigt idealiserad under mitt liv och mina föräldrar. Men jag känner faktiskt att de har inte sett vem jag är.
Och det bygger upp, som ni förstår, i förhållande till att du ser inte mig. Det är idealiseringen, det är dina egna föreställningar. Och framförallt handlar det många gånger om rädsla. Och det betyder att det byggs ett hat upp. Så att på det viset så säger det sig självt att, och jag tycker din vändning på det hela är mycket, mycket intressant, att hatet förutsätter också att man idealiserar när man hatar. Och här hör man ju, här kommer ju avunden in. Avunden finns ju här, va? Väldigt, väldigt starkt. Du har någonting som jag vill ha, va? Som jag aldrig får. Här hör man ju hatet byggs upp. Men det är en idealisering givetvis. Sen så kan man också säga att Lacan talar om tre passioner. Som knyter an, som jag tycker är väldigt intressant. Han talar om kärlek, hat och likgiltighet. Eller kanske inte likgiltighet så mycket som någon form av ignorans eller alltså, okunnighet. Men jag skulle vilja säga att han skulle nog förbinda det också med någon form av likgiltighet. Det vill säga, den farligaste passionen är likgiltighet. Kärlek och hat är för Lacan absolut samma sak. Det vill säga att den man älskar kan man också hata. Det vet alla om. Och jag skulle vilja säga att det är ofrånkomligt, det är ödet. Man vill inte erkänna att det kanske är så, men om man tänker sig att man älskar någon utan att man skulle kunna hata en person, då skulle jag säga att då är det ingen passion. Jag vet inte vad det är, då är det liksom klapp på axeln eller liksom, man är snäll och mjuk, det är ingen passion. Sann kärlek förutsätter det, och då kan man säga så här att liksom, som Lacan säger, kärlek är att ge det man inte har. Mm. Och det är ju liksom, säger ju någonting i det hela, va? Och som alla vet, att låt säga att man utsätts för ett svek, den man älskar sviken på något grymt sätt, så kan man inte tänka sig något annat än att man någonstans också börjar hata den personen. Jag mötte i kliniken personer som kan säga så här: nej, men han eller hon är mycket fin person, nu har ju han eller hon här svikit mig och vill lämna mig för någon annan, och vi har flera barn tillsammans, men Gudrun, Urban, mycket fina personer. Jag tror inte på sånt svamp. Det tror jag inte alls. Jag tror inte alls. Det är liksom, det är för att man vågar inte komma i kontakt med någon känsla man har. Senare så kan det komma: jag skulle vilja stycka den här personen, steka han eller henne över eld. Då kommer det, va? Sen så omsätts det i saknad, va? Förstår ni, det blir en sorg, va? Men då finns det någon sanning i det hela, va? Så på det sättet så är kärlekot. Det är en annan sak, motsatsen är likgiltighet. Och tar vi en sådan person som Breivik, exakt, då har vi likgiltigheten. Mm. Det är psykopatens position. Skulden finns inte närvarande där. Och däremot så finns det ett annat hat där. Men det är strukturerat på ett annat sätt. Så skulle jag vilja säga på din fråga. Ja, precis. Exakt, så kan man säga. Det är mycket intressant. Det är det man kan konstatera, att identifikationen, ska jag säga, det är det som är utmaningen i terapi. För man måste identifiera sig med patienten, med analysanden. Men det är också en dialektik där man träder tillbaka och skapar en skillnad. Och det är den som är avidentifikationen, förstår ni? Det finns en dialektisk process. Man identifierar, man känner med patienten, man kan tala om medkänsla, medlidande, man sympatiserar. Men man får inte stanna kvar där. Och den identifikationen är väldigt stark, va? Och man kan se att alla är den. Man måste vara det. Problemet är att man måste träda ut identifikationen och skapa skillnad. Va? Och det kan man säga så här, att när det gäller psykopatens position i förhållande till detta, så är den strukturerad på ett helt annat sätt. Och då är det att det finns ingen identifikation i betydelsen skuld, medkänsla överhuvudtaget. Vilket är, när man tänker på det, väldigt otäckt. Förfärligt. Så det är väldigt sant. Jag får en infall om temperament. Vi talar om att det skulle vara så, antingen hatar man eller älskar man när det gäller riktiga svek. Så att det, som det här exemplet som tog. Ja, just det. Men jag tänker mig att olika personer har olika temperament. Vissa personer kanske inte... Jättebra fråga. Jag repeterar den här. Jag fick en fråga här precis när det gäller, och jag är väl medveten om att det är liksom grova kategoriseringar, att man talar om liksom att, om vi tar det här med svek, att man någonstans bakom kärleken och hatar en person så småningom. Så fick jag en fråga här nu som rör, men har det inte betydelse också att man har, liksom, man har ju också olika liksom temperament, va? Man har olika stilar som person, man har olika hållningar.
Och det är ju absolut sant, så att säga. Men det intressanta med den formuleringen är att det har ingen betydelse egentligen. Man kan ha vilket temperament som helst. Sanningen om ens eget begär, det skär rätt igenom. Det skär rätt igenom. Man kan vara en lugn och stillsam person. Man kan vara temperamentsfull. Man kan vara utagerande. Man kan vara kraftfull. Man kan vara lågmäld. Det spelar ingen roll. Begäret finns där på olika sätt ändå. Va? Så. Och sanningen om ens begär är alltid där. Däremot så är din fråga mycket intressant när man får in den i de här olika personlighetsstrukturerna vi har talat om. Då blir frågan väldigt intressant. Låt säga att man i grund och botten har en problematik som exempelvis går mot narcissism och perversion. Då är man ju begärslös. Och då får man ju andra svårigheter i att vara i kärlek. Det kan ju finnas en rädsla för närhet eller frånvaro som har betydelse, och det kan det finnas en enorm längtan efter bekräftelse hela tiden som gör att det uppstår duellsituationer i kärleksrelation, och då uppstår ju den frågan på ett annat sätt, definitivt. Så att jag skulle säga, när det gäller frågan om temperament, den skär igenom all spektrum, så att, för det har man på olika sätt, men frågan finns ändå. Ja. Bra. Ja, jaha, okej. Okay. Ja, det var trevligt. Ja. Vi tackar från centrum, tackar från seminariet, ja. Och jag tackar själv. Ja. Tack så hemskt mycket. Ja. Vi har varit ja. Nej, det är fantastiskt. Ingår. Det här är en väldigt fin parol faktiskt. Mm. Behöver stå några ord faktiskt. Det ska jag tänka på er här. Tack så hemskt mycket. Ja. Det är tur att jag inte kallar mig parolman i det här. Då kan det bli lite snurrigt. Tack så hemskt mycket. Det var en väldigt fin gåva. Verkligen, tack. Tack. Bra.